det som behövs nu i Sverige idag med den ekonomiska kris som vi ser här hemma men runt omkring oss är en vänster som vågar och som har förmågan att formulera ett politiskt projekt, ett alternativ till det elände vi ser runt omkring oss. Den diskussionen pågår och jag är nästan övertygad om att vi kommer tangera den diskussionen ikväll också. Jag hoppas nästan på det, för jag tror att det är en väldigt viktig diskussion som jag hoppas också att våra kandidater har synpunkter på. Utan att säga så mycket mer, jo, en sak till ska jag säga. Det är nämligen så att det finns någonting som heter Fristadsfonden, som är en organisation som samlar ihop pengar och hjälper flyktingar och asylsökande. Det är en organisation som är i väldigt starkt behov av pengar. Vi vet att läkarbesök till exempel kostar 40-50 000 kronor, och vi vet att det är väldigt många asylsökande idag som lever under jord och som behöver hjälp. Så en uppmaning till alla er som är här och som har lust och möjlighet är att helt enkelt söka in på Fristadsfondens hemsida, som ni lätt hittar genom att använda internet och Google, och helt enkelt ge pengar till Fristadsfonden. En uppmaning som kommer ut sent som jag inte kan låta bli att upprepa här. Då ska vi dra igång den här utfrågningen, och det är inte jag som ska fråga ut våra partiledarkandidater, utan det är en mycket bra gäst och samtalsledare som vi har här. Det är debattören som jag tror många av er känner, många av er kanske har läst hennes böcker. Det är Kajsa Ekis Ekman. En stor applåd. Och Kajsa är alltså den personen som ska ställa kandidaterna mot väggen. Så jag säger inte så mycket mer utan lämnar ordet till dig. Varmt välkommen. Tack så mycket. Ska ni komma upp eller ska jag sitta här i Mola-Lena? Ni får sitta som ni vill faktiskt. Det är upp till er. Kanske de behöver lite vatten. Kan någon hämta det? Det är alltid bra något att dricka. Då så, medan ni sätter på er mikrofonerna, så tänkte jag säga hej och välkomna till denna debatt mellan fyra personer som alla kandiderar till partiledare i Vänsterpartiet. Jag som modererar heter Kajsa Ekis Ekman. Jag är författare och journalist och sitter i styrelsen för CMS, Centrum för marxistiska samhällsstudier. Jag är dock inte själv partimedlem. Jag tänkte inleda med att säga att idag 2011 så skakas världen av två kriser. Vi har klimatkrisen å ena sidan och den ekonomiska krisen å andra sidan. Så att det har blivit uppenbart för allt fler att vi lever i ett system som har två lägen. Båda är lika ohållbara. Å ena sidan har vi högkonjunktur och tillväxt, masskonsumtion. Det klarar inte klimatet av. Å andra sidan har vi kris och depression, vilket gör miljoner människor arbetslösa och hemlösa. Det enda riksdagsparti som har en antikapitalistisk agenda idag är Vänsterpartiet. Vänsterpartiet fick i senaste valet 5,85%. Det finns alltså 94% ungefär som inte röstar på Vänsterpartiet i Sverige, vilket gör att det finns en hel del att ta tag i. Så att en eller två av dem som sitter här, så vitt jag har förstått så är frågan om delat partiledarskap inte avgjord än, kommer att bli partiledare. Synd tycker jag att man inte kunde få alla fyra, men så långt har vi inte kommit än. Idag kommer vi att diskutera aktuella filosofiska och strategiska frågor för vänstern. Några av frågorna har kommit in från partiet. Jag har själv funderat ut en hel del saker jag skulle vilja svara på. Med oss då från vänster till höger, utan politiska undertoner, har vi då Hans Linde, Ulla Andersson, Rosanna Dinamarca och Jonas Sjöstedt. Välkomna. Så jag tänkte att vi börjar då lite mjukt med att ni berättar kort om er själva. Lite om er bakgrund. Var ni födda någonstans? Vad har ni haft för arbeten i livet? Och lite också om er bakgrund inom partiet. När gick ni in i partiet och vad har ni sysslat med där? Om vi börjar då med Hans. Ja, hörs det nu? Nu låter det som att nu fungerar det. Du behöver inte fråga, det hör jag till mig själv.
Det här känns ju lite när man har på sig de här mickarna att man är tillbaka på det där callcentret nere i Malmö där jag jobbade ett tid med elektroservice. Men jag ska inte falla in i den rollen när jag pratar om vitvaror, utan jag ska presentera mig själv. Hans Linde heter jag, och när jag så här kort ska presentera mig själv så brukar jag säga så här att jag har gjort resan från en skånsk grisgård där jag födde uppvuxen via Trelleborg dit jag flyttade och där jag jobbade som timvikar i välfärden i ett x antal år, i 4 år faktiskt, innan jag kom in i riksdagen 2006. Och i riksdagen har jag suttit i utrikesutskottet, sedan dess varit utrikespolitisk talesperson för partiet och också gruppledare sedan det senaste valet. Vi gjorde ju den unika lösningen i Vänsterpartiet i svensk politisk historia, nämligen att vi satte den yngsta riksdagsledamoten att bli gruppledare över de andra. De andra får väl recensera hur bra det har gått. Jag gick in i ungdomsbordet 1995 och i partiet 97. Räcker det så eller hur långt? Det är bra. Det är bra. Är det jag? Varsågod. Okej, ja, jag heter Ulla Andersson och vad jag har förstått så är jag lite underdog här. Men en vänsterpartist ska ju gilla oss underifrån, eller hur? Så jag får väl försöka göra det ikväll då. Jag är i alla fall född i Bollnäs 1963, bor numera i Gävle. Jag har jobbat sedan jag var 17 år då min pappa dog och jag tyckte inte att jag hade orken nog att gå färdigt gymnasieskolan. Jag har framförallt jobbat inom kvinnodominerade verksamheter som äldreomsorg, förskola men även inom handikappomsorgen. Jag jobbar inom handeln och så har jag faktiskt haft ett eget litet företag också. Jag blev politiskt aktiv 1989 i ett parti som heter Arbetarlistan. Och det som fick mig att ta steg och bli politiskt aktiv, det var att det var under den här tiden man skulle bara tänka på sig själv och skita i alla andra, och det var ingenting för mig. Och dessutom så sa man i radion att Sverige aldrig någonsin varit rikare. Och samtidigt så jobbade jag i förskolan och där hade vi inte råd av så små förskolegrupper längre. Och på fritid skulle det in fler barn och man började stänga fritidsgårdar och så vidare. Och då fick inte jag det att gå ihop. Och då började jag intressera mig för ekonomisk politik. Det vill säga ur ett demokratiperspektiv, för jag kunde inte hänga med i de ekonomiska debatterna. 1993 gick jag med i Vänsterpartiet och var fritidspolitiker i många år. Och har också hunnit vara med i kommunalråd i Gävleborg i 6 år. Och har nu suttit en mandatperiod i riksdagen. Och sen, ja, jag blev mamma rätt tidigt, 19 år. Och jag har varit ensamstående mamma och det har påverkat mig väldigt, väldigt mycket. Och så tycker jag Vänsterpartiet är ett himla bra parti som behövs i det här klimatet som nu är, och det ska vi se till att vi faktiskt kan påverka och sätta dagordningen. Tack. Susanna? Ja. Jag är född i Chile, men kom bara som 8 månader gammal till Sverige. Det här var 1974 och det var efter statskuppen i Chile. Hans brukar säga att han är den minst tippade vänsterpartisten, och då brukar jag säga att jag är nog den mest tippade vänsterpartisten. Mina föräldrar var aktiva i socialistiska partiet i Chile, och när de kom hit så var det väldigt många chilenare som slussades in till Socialdemokraterna, men det tyckte de att nej, det var inte rätt ställe att vara på, utan de valde VPK och jag kom, oj, nu blev det natten. Jo, min väg in i partiet började med en halv. Vad håller ni på med? Min väg in i partiet började i något som hette Sveriges socialistiska pionjärer, som var en barnorganisation som Vänsterpartiet hade på 80-talet och 90-talet. Jag åkte på ett sommarläger som hade temat Nicaragua måste överleva. Det här tyckte mina föräldrar då som latinamerikaner. Det kunde vara en bra koppling att liksom se var vi har kommit ifrån. Och efter den sommaren så var ingenting sig likt. För då var jag för första gången förstod att det där med förtryck och diktatur som mina föräldrar hade pratat mycket om hemma, det var inte bara någonting som handlade om vuxna människor, utan i allra högsta grad drabbade barn. Jag fick kontakt med en pojke som var lika gammal som mig då, 9, som var gerillasoldat, barnsoldat. Och det där ville jag förändra, och när jag kom till skolan och sa det till min lärare så sa hon det: Rosanna, nu håller vi på med OE, SO. Och vi ska hålla på med svensk lantbruk, så det passar inte riktigt in. Och jag kände att jag har ingen tid att vänta på att det ska passa in. Så det var min väg in i det politiska engagemanget. Nu sitter jag då i riksdagen sedan 2002. Och de senaste 2 mandatperioderna så har jag jobbat med utbildnings,
politiska frågorna och är utbildningspolitisk talesperson. Min första mandatperiod gjorde jag i kulturutskottet. Jag har också arbetat som vårdbiträde inom äldreomsorgen. Jag har varit i skolans värld i många olika former, skulle jag få säga, men som elevassistent och som lärare och som specialpedagog. Och jag har också jobbat som journalist. Ja. Tack, Jonas. Tack så mycket. Jag heter Jonas Sjöstedt. Jag är född 1964 på Salgrenska här i Göteborg, juldagsmorgonen. Jag är uppväxt i Värnsborg och gick med i KU 1978 i ungdomsförbundet. Och sen gick jag med i partiet i Luleå 1983, tror jag det var. Jag blev 18 år gammal. Jag bodde här i Göteborg ganska många år och var aktiv i Vänsterpartiet här också. Sen flyttade jag till Umeå där jag jobbat på Volvo lastvagnar som metallarbetare. Jag blev väldigt indragen i folkomröstningen om EU-medlemskapet på nej-sidan. Vi var ju på nej-sidan i Vänsterpartiet. Efter jag hade förlorat den så fick jag avtjäna 11 år i EU-parlamentet som straff för det. Och jobba framförallt med miljö- och klimatfrågor i EU-systemet. Sen har jag bott i Amerika några år. Jag har skrivit 4 böcker, bland annat en bok om Greta Segersson som sitter där nere. Och hennes make Bengt, om historien för vårt parti i Göteborg. Sen har jag flyttat tillbaks då hit till Sverige och sitter i riksdagen för Västerbottens län. Och sitter i EU-nämnden, jobbar med de frågorna och brinner också för miljö och klimatfrågor. Det kan väl vara en kort bakgrund. Tack så mycket. Det här tycker jag visar att det finns ett brett spektrum av både erfarenheter och bakgrunder bland de här 4 kandidaterna. Efter det här så kastar vi oss in i den aktuella politiken. Europa gungar, Italien och Grekland har tagits över av teknokrater. Det talas om att euron är i fara. Vad är det som händer? Kan ni förklara det här som vanlig dödlig begriper? Vi kan väl börja från andra sidan med Jonas den här gången. Ja, alltså det finns 3 orsaker som jag ser till krisen. Skuld är bara en liten del av orsaken att Italien har hög statsskuld och Grekland har högt budgetunderskott och så. Va? Men det är högerns älsklingsförklaringsmodell, därför då kan man lägga ansvaret för krisen på överbetalda förskollärare i Aten och sådär. Va? Men det som egentligen sker nu är att det är en kris för finanskapitalismen. Att vi har ett banksystem och ett finansiellt system som har spekulerat sig in i en kris med enorma förluster som skattebetalarna nu får betala. Island och Irland till exempel beror enbart på en bankkris till exempel. Sen visade det sig också att euron fungerar ju inte. Euron påtvingar länder som är helt olika varandra samma ekonomiska politik. Och då förvärras krisen och länderna fastnar i krisen. Det vi nu ser att det här utvecklas till, det är en demokratisk kris. Där länderna börjar leva under diktat från EU och från IMF och från bankdirektörerna. Gör si, gör så. Vi hade möte till exempel i EU-nämnden häromveckan. Och en liten bisats står det att i den här uppgörelsen ingår att alla kollektivavtal på privat sektor upphävs i Grekland. Alltså vi är framme vid rent extrema åtgärder där man i praktiken sätter demokratisk debatt och demokratiska beslut ur spel för att tvinga igenom en kraftfull nedskärnings- och privatiseringspolitik. Och samtidigt som det här sker så har vi då en stark folklig mobilisering mot den här politiken. Och för oss är det så viktigt att vi kan förklara det här att det krävs mycket hårdare regler mot finanskapitalet, att man bryter upp det centralistiska EU-samarbetet och euron som faktiskt inte fungerar och att de som har råd får betala priset för krisen, inte de som inte har råd att betala den. Och att det här det blir en huvudfråga för oss i vänstern under det kommande år tror jag, att sätta en motpolitik som bygger på investeringar, större social rättvisa och att vi klipper svansen av finanskapitalismen en gång för alla efter den här krisen. Det blir en jätteviktig uppgift för oss. Jag vet inte om jag har någon annan förklaring till det som händer. Men den kritiken, det är mycket så här, vad var det vi sa tider just nu känns det som när man tittar på vad som händer rent politiskt både i Sverige och i Europa och i världen. För det är ju precis som Jonas säger, det huvudproblemet här är att man har cementerat fast en nyliberal politik som man tvingar andra att leva efter. Samtidigt det som är intressant som händer nu, det är att man hör personer som Angela Merkel prata nu om våra lösningar när det gäller ekonomin. Man pratar om transaktionsavgifter till exempel. Och så det är en väldigt intressant tid vi lever i. Förhoppningsvis så leder det också till förändringar som också går våran väg. Tack. Håller du med om det här, Ulla?
Alltså Jonas gjorde en väldigt tydlig och bra beskrivning av situationen. Jag skulle vilja tillägga några saker. IMF kom nyligen med en rapport, och IMF är väl sällan någon vi brukar hänvisa till. Men det är faktiskt så att även IMF, Internationella valutafonden alltså, har kommit fram till att det är de ökande inkomstskillnaderna som är orsakerna till de här kriserna. Och det tycker jag är rätt intressant för att komma från en sådan institution. Och tittar vi på hur det ser ut så kan man säga att i Tyskland till exempel så har löntagarna inte haft någon real löneutveckling sedan 95. I USA så har medelklassen inte haft någon real inkomstutveckling sedan 65. Medan de 10% rikaste under den här tiden har ökat sina realinkomster med 75%. I Sverige har den rikaste procenten 40% av förmögenheten, och vi har liksom klass- eller förmögenhetsskillnader som var som i början av 1900-talet. Och just det här att en liten grupp människor får väldigt mycket kapital, så söker ju de också avkastning för det kapitalet. Medan en stor grupp människor halkar efter, då måste ju de lånefinansiera sin, alltså sitt liv för att kunna hänga med. Och det vi också såg i USA till exempel, där man inte kommer över en bostad till ett rimligt pris, eller ja, vi ser också i Sverige faktiskt i storstäderna och så vidare. Så just den här ökande inkomstskillnaderna är egentligen en bidragande och grundläggande orsak till den här krisen. Och det är också orsaken till varför man avreglerar och har fått den här ökade spekulationen. Jonas sa att vi behöver reglera kapitalet, och det är ju alldeles självklart. Och vi har ju lagt fram ett förslag om att det också ska ha en bankdelningslag. Och det tycker jag är helt avgörande för att man ska få bort bankerna från den här spekulationen de har hållit på med. För idag är det ju så att skattebetalarna och medborgarna går in och skyddar bankernas förluster. Är man en stor och systemviktig bank som SEB, Handelsbanken, Swedbank och Nordea, så vet bankägarna och även marknaden att skattebetalarna finns där bakom. Och därmed lånar de här bankerna billigare, blir mindre granskade på marknaden och har lättare att leva upp till sånt som heter kapitaltäckningsregler. Och det gör ju också att hela konkurrensen snedvrids, så de här bankerna blir ännu större. Och så vet allihopa att om det smäller, då är det vi skattebetalare som tar förlusterna. Man socialiserar förlusterna och privatiserar vinsterna. Och vill man komma åt det på allvar, då måste man införa en bankdelningslag. Det vill säga att man genom lagstiftning separerar in- och utlåning från hushåll och mindre företag. Och det får vara en bankverksamhet. Allting annat som bankerna vill hålla på med, det ska de bekosta själva. Och då kommer man också till rätta med bankernas spekulation i stor utsträckning. Sen behöver man ju självklart förbjuda en del spekulation och så. Men just genom att separera bankverksamheterna på det sättet, så kommer man att komma åt det här, ja, att man tror att det är någon annan som ska betala ens förluster. Och så är det ju faktiskt idag, tyvärr. Tack. Hans? Ja, det är att den alldeles uppenbara grunden till den här ekonomiska krisen vi ser nu i Europa, men faktiskt också i stora delar av världen, är ju att makten har förflyttats från de demokratiskt valda församlingarna in i de stängda styrelserummen, på bankerna och finansinstituten. Och vi ser hur allt större delar av vår ekonomi styrs av kortsiktiga vinstintressen istället för allmänintresset av en bra fungerande välfärd, av en klimatomställning och satsningar i infrastruktur och liknande. Men det märkliga är ju att när det uppenbara svaret på krisen i Europa är mer demokrati, vad säger EU då? Jo, mindre demokrati. Vi ser just nu EU, och det är faktiskt ganska märkligt, att tre av EUs länder styrs idag av teknokrater. Belgien, Grekland och nu Italien styrs av ledare som inte är demokratiskt valda. Och det är någonting man jublar över runt om i Europa, att demokratiskt valda regeringar ersätts av teknokrater. Det tycker man är något positivt. När man föreslår i Grekland att man skulle folkomrösta om grundläggande framtidsfrågor som helt avgörande för det grekiska folket, ja, då fick man liksom tuppjuck i liksom Bryssels korridorer, så att det här skulle vara det värsta som skulle kunna hända. Och det kan ju tyckas i det här läget att det är mycket som är tufft, och det kan kännas som en mörk bild som målas just nu av Europa, och det ska inte vi underskatta. Det är just nu människor som förlorar jobbet, som förlorar framtidstron, som får flytta från hus och hem. Det slår skoningslöst mot människors vardag. Och därför kan jag känna lite att ibland kanske man för en kort sekund känner skadeglädje när man ser liksom Carl B. Hamilton eller Birgitta Olsson försvara EU-projektet. Att man känner att liksom det är så uppenbart numera för alla att vi hade rätt, vi som var på nej-sidan.
Men någonstans är det svårt att känna skadeglädje, för vi vet ju att det är vanliga människor som betalar priset för den här krisen. Men jag vill bara sist också säga att jag är trots allt hoppfull i det här läget, för jag tycker också att det finns öppningar. Vi ser helt nya möjligheter att mobilisera människor för en annan ekonomisk ordning. Vi hittar nya allierade som inte fanns för ett år sedan eller för två år sedan. Jag kan ta ett sådant exempel. Ulla och Rosanna och Jonas har tagit några tidigare här. Och jag var på ett besök hos den kristna biståndsorganisationen Diakonia nyligen. Mycket kan man säga om Diakonia, men det är ju inte liksom någon så här radikal marxist-leninistisk kamporganisation direkt. Och när jag kommer till Diakonia och liksom träffar de här försynta, frireligiösa människorna som har vikt sitt liv åt rättvisefrågor och solidaritet och bistånd, så säger de så här: ja, det vi vill diskutera idag alltså, det är det här, hur kan vi reglera kapitalet? Hur kan vi minska kapitalflykten? Hur kan vi utvidga demokratin över liksom, den ekonomin både i Sverige och i världen? Och så satt vi en och en halv timme, jag och de här människorna på Diakonia, och diskuterade där. Och det visar ju någonstans ändå att det finns allierade där ute som vi har möjlighet att bygga breda allianser med, även utanför liksom de mest liksom trogna och de mest väntade allierade. Tack. Ni tar ju upp lite olika orsaker till krisen. Ni har talat om inkomstskillnader, om euron, om bankerna, finansspekulationen, skuld och så vidare. Men hur är det nu med kriser? Går det att undvika kriser överhuvudtaget? Och kan man göra det från politiskt håll? Går det att ha ett samhälle utan kris? Och hur skulle man då göra? Om vi börjar med Rosanna den här gången. Oj. Ja, det är ju rätt intressant, för att det man säger är att man måste minska de offentliga utgifterna. Fastän det samtidigt skulle vara det som faktiskt är det som behövs. Att faktiskt göra investeringar för att kunna stimulera ekonomin. Det är det som behövs just nu. Vi har haft Stefan de Wilder hos oss både i verkställande utskottet och på andra seminarier som vi har haft. Och det är just det man pekar på hela tiden, de här ekonomerna. Vi måste stimulera ekonomin. Se till att folk faktiskt kommer ut i arbete. Att se till att satsa på till exempel bostadsbyggande. Och när man tittar då, det är ju väldigt tragiskt när man ser våran finansminister som när han presenterar sin budget gör precis tvärtom. Alltså man gör inga som helst investeringar. Och det är det som jag tror att, eller vi tror, är det som faktiskt måste ske. Och det är ju precis tvärtom när det gäller inom EU nu. Det är att man vill att de här länderna som Grekland och så ska skära ner på välfärdssatsningen till exempel. När det är precis tvärtom man bör göra. Jonas? Ja, så det är klart att man påverkas av kriser. Alltså 50% av Sveriges BNP kommer från export. Blir det kris i omvärlden så påverkas vi. Då påverkas Volvo och då påverkas andra också. Men man kan naturligtvis göra saker som gör att man är mer motståndskraftiga. Att vi var kloka nog att rösta nej till euro, det har gjort oss mer motståndskraftiga. Det har gjort att det har gått lite bättre för oss. Då. Att vi inte har ett jättelikt budgetunderskott, det är också bra i en ekonomisk kris. Man kan inte utpressas av marknaden på samma sätt när det är så. Men det vi inte har gjort, det är att reglera banksektorn. Sverige har en farligt stor banksektor som tar enorma risker. Det måste vi göra, och där ska vänstern genom konkreta förslag visa hur vi faktiskt ska göra det. Och också starta nya demokratiskt styrda banker som alternativ till att vara beroende av att göda de här storbankerna. Sen tycker jag det är viktigt att vi som parti går längre. Till exempel att säga att det får vara slut på att pensionskapitalet används som vilket spekulationskapital som helst. Idag äger pensionspengarna Stockholms fondbörs, men de pengarna används emot oss. De spekuleras i amerikanska oljebolag istället för i svensk vindkraft. Och där ligger ju merparten av börskapitalet idag. Vi måste våga föreslå de här lösningarna. Och vad det i grunden handlar om, det är att vi är socialister. Att i en tid av kris för kapitalismen så ska vi visa på socialistiska lösningar, och vi ska kalla dem för socialistiska lösningar. Därför att det är kapitalismen som är i kris, och det är mer demokrati, mer jämlikhet, mer kontroll över kapitalet, att begränsa finansspekulationen som är lösningen, och det är vägen till socialism, och det ska vi vara stolta över att säga. Hans eller Ulla, vill ni kommentera det? Ulla? Mm. Jag skulle vilja... Alltså det handlar ju om att låta det offentliga ta en större andel av ekonomin. Genom att låta det offentliga ta en större andel av ekonomin, det vill säga att vi är tydliga med att vi behöver ha högre skatteintäkter, att vi behöver ha ett folk i sysselsättning, det vill säga det övergripande målet för den ekonomiska politiken ska vara full sysselsättning. Vi ska ha en och genom att liksom få en större andel av ekonomin, jag håller på att tappa spåret där,
så kan vi också styra vår utveckling på ett annat sätt. Vi kan se till att folk faktiskt kommer i arbete. Vi kan inleda en miljö- och klimatomställning. Vi kan göra samhällsnyttiga investeringar. Men vi måste ju också se till att öka den ekonomiska jämlikheten. Jag var inne på att just de här ökande ekonomiska skillnaderna också är en av de grundläggande orsakerna till hela den här krisen. Och därför måste vi också ha en politik som utjämnar ekonomiska skillnader. En annan fråga som är väldigt, väldigt central om man vill undvika framtida kriser, det är att se till att vi får starka fackföreningar och att vi har ett folk i sysselsättning. För när det blir arbetslöshet, då ställs arbetstagare mot arbetstagare. Men om det råder full sysselsättning, då har arbetstagarna makten och arbetsgivare kan inte suga ut arbetskraften på samma sätt. Så därför är frågan om full sysselsättning så himla central i en vänsterpartistisk socialistisk ekonomisk politik. Så det tycker jag att vi bör ta upp. Och som Jonas sa så handlar det också självklart om finanssektorn. Vi har tredje största finanssektor i Europa i Sverige idag. Irland slog oss. England är i nivå med oss, alltså Storbritannien. Vår banksektor är 4,5 gånger vår BNP. Och ni förstår ju då om en bank skulle ta och gå omkull så dras ju troligtvis de andra också med, för de är så sammanflätade i varandra. Och Swedbank var på väg att gå omkull och SEB var på väg att gå omkull. Riksgälden hade till och med gjort ordning pärmar i sina hyllor för att hantera de två bankerna, så nära konkurs var de. Så det handlar om att reglera finanssektorn mycket, mycket tydligt och införa den bankdelningslag jag var inne på tidigare. Ska man inte låta dem gå omkull då? Jo, det är just därför man ska ha bankdelningslag, för då kan man tillåta dem gå omkull. Det är just det som är själva grejen. Men idag när ekonomierna är så inflätade i varann, så har ju de här bankerna växt genom att samhället har ställt sig bakom dem. Men att genom att införa en bankdelningslag, så då behöver ju inte skattebetalarna på något sätt ta ansvar för den spekulation som har varit. Men idag är de så inflätade varann och som Anders Borg sa, det tar ungefär 40-50 dagar att gå igenom en banks balansräkning. Och ingen vet ju vilken som äger vad, eftersom de här papperna vet man inte ens vad innehåller. Och därför blir det också så svårt när man ska gå in och rädda en bank och se vad som är vad. Och därför har staterna tagit ansvar som de absolut inte ska ta. Och därför behöver vi en bankdelningslag. Så bankerna kan, om de spekulerar, så får de ta skiten själva och betala det själv. Tack. Hans? Jag tror att med en vänsterpartistisk ledning i det här landet, med en socialistisk och feministisk politik, så skulle vi helt klart kunna både begränsa kriser och också i vissa fall helt undvika kriser. För då skulle vi ju kunna börja pressa tillbaka spekulationen. För vi ser ju att spekulationen om liksom finanskapitalismen har bredit ut sig över allt större del av vår ekonomi. Allt mer sektor efter sektor sugs in som bas i den liksom, de växande bubblor vi ser. Vi har sett hur vårt boende, genom att man ombildar hyresrätter till bostadsrätter, hur vårt boende blir en del av spekulationen. Vi ser nu hur välfärden, när privata vinstintressen, tar över äldreomsorg och barnomsorg och sjukvård. Hur det också dras in i spekulationen. Där skulle vi kunna börja pressa tillbaka spekulationen och de kortsiktiga vinstintressena från sektor efter sektor. Vi skulle kunna börja vrida tillbaka det där. Första steget, som idag uppenbarligen är alldeles akut, är ju att slänga ut vinstintressena från svensk välfärd. Det är det första och viktigaste vi skulle kunna göra för att begränsa framtidens kriser. Samtidigt också man måste vara ärlig och säga att så länge vi lever i ett kapitalistiskt system, i ett klassamhälle, så kommer vi ha kriser, återkommande kriser. Men det vi kan göra är att dels att undvika dem i den mån det går, att begränsa deras konsekvenser, men framförallt se till med en tydlig vänsterpolitik att det är de som har skapat kriserna som också betalar priset. För det vi ser just nu och har sett i till exempel Baltikum och som vi ser nu i Grekland är ju att det är de människor som minst av alla har skapat krisen som betalar kostnaderna. Det borde vara precis tvärtom. Och det skulle vi kunna se till med en vänsterpartistisk politik. Tack. Flera av er har nämnt full sysselsättning, stimulera ekonomin och så vidare. Men vad ska folk vara sysselsatta med och vad är Europas framtid egentligen? För många talar om att nu kommer Kina och produktionen förläggs där, Indien, Brasilien och så vidare. Vad ska människor i Europa jobba med egentligen? Ska alla jobba i den offentliga sektorn eller ska vi också producera någonting och vad? Kan överhuvudtaget arbetare i Europa konkurrera med de låga lönerna som finns i Kina till exempel? Är det möjligt eller hur ser ni på Europas framtid?
Vi kan börja med Ulla den här gången. Ja, nej, vi kan inte konkurrera med Kinas låga löner, och vi ska väl inte konkurrera genom låga löner heller. Då får vi ett samhälle som vi absolut inte vill ha. Utan vi ska ju konkurrera genom att hela tiden försöka ligga i framkant genom forskning, utbildning. Och jag menar också att Vänsterpartiet behöver ha en hållbar industripolitik. Det vill säga att vi behöver en industripolitik som tar språng i den situation vi är idag. Det vill säga att vi behöver en industripolitik som är anpassad efter hur vi får allt mindre av resurser, alltså miljöresurser i samhället. Så vi behöver ha mindre och mindre materialanvändning, vi behöver ha mer och mer av återvinning, och vi behöver på olika sätt bygga om vår industriproduktion. Och där menar jag att vänstern har en roll att spela. Idag finns det tyvärr ingen industripolitik i Sverige, men jag menar att vi kan faktiskt utveckla en industripolitik som just bygger på en hållbar industriproduktion. Men sen så är det ju så att vi lever i en tid där det behövs en enorm miljö- och klimatomställning. Och där har ju Sverige sina chanser. Vi har ganska mycket som vi är bra på inom det området. Men tyvärr så är det delvis väldigt svårt att få tillgång till kapital till de här branscherna. Eftersom riskkapitalbolagen är i välfärden istället för i miljöteknik. Men även där kan ju faktiskt samhället gå in och göra eller bistå. Så jag tror att just inom miljö och en klimatomställning skulle kunna bidra till att hålla sysselsättningen uppe, men också att utveckla hela vår jobbpolitik. Men sen så behövs det offentliga investeringar i bostäder, järnväg och sådana saker. Det är samhällsnyttigt, men skapar samtidigt jobb. Men framförallt så måste den ekonomiska politiken ha full sysselsättning som övergripande mål. Idag har vi ju inflationsbekämpning som övergripande mål, och det leder ju också till att man kräver en viss arbetslöshet för att ekonomin ska fungera. Och det är en politik som inte vi gärna vill se. Rosanna, håller du med om det här? Är det klimatet som är Sveriges framtid? Ja, det är det definitivt. Men det jag tänkte lyfta, en av frågorna som jag tänkte lyfta. Jag kommer ifrån Trollhättan, och alla ni känner ju till Saab ligger där. Och vad som har hänt med det under, ja, sen typ mitten på 90-talet. Och någonting som jag vill peka på, för Ulla pratar mycket riktigt om det här med att vi behöver en industripolitisk strategi. För det har Sverige inte haft på säkert 20 år. Och när jag har jobbat med frågan kring fordonsindustri främst, så en sak som slog mig väldigt hårt, det var när 2004, när det stod mellan om man skulle ha kvar produktion i Sverige och i Trollhättan överhuvudtaget, eller om man skulle lägga allting i Rüsselsheim i Tyskland. Så tillsattes en grupp under den socialdemokratiska regeringen, där jag bland annat ingick, där vi skulle ta fram ett åtgärdspaket. Och det var ju väldigt bråttom, för man skulle liksom vinna den här kampen, och det handlade liksom bara om veckor. Idag så kan man, när man åker mellan Trollhättan och Göteborg, så kan man se vad det där åtgärdspaketet är någonstans. Man håller fortfarande på att bygga dubbelspåret till, när det gäller järnvägen. Man håller fortfarande på att bygga på vägarna som vi har varit där. Forskningen var ju också en sån satsning. Men det visar på hur lång tid det här tar. Man kan inte komma med akutlösningar hela tiden. Vi behöver en långsiktig strategi för att faktiskt dels kunna utveckla industrin så att den blir långsiktigt hållbar. Men också för att vi ska kunna ha den kvar. Stora Enso var ju under vintertiden här nu, när vi vet att vi sitter och är förbannade över att vi liksom inte kommer iväg med tåget och att det är flera timmar försenat. Men när det gäller godstrafik så är den helt bortprioriterad under vintertid. Och då tänkte Stora Enso undra om det överhuvudtaget är värt att vara kvar i Sverige när kommunikationerna fungerar så dåligt. Vi behöver göra ordentliga satsningar på infrastruktur också. Så att här tycker jag att det finns enormt mycket att göra, därför att våran BNP bygger till 50% på exportindustrin. Så det är inte så att vi bara kan säga att ja, skitsamma, vi kan vara med eller utan den. Utan den är oerhört viktig för oss. Välfärdssatsningarna, vi ser redan nu. Det saknas, jag har jobbat mycket med fritidshemsfrågan. Där vi har grupper som där det kan vara 100 barn och 3-4 personal. Det är inte så att det inte är så att vi behöver personal. Vi kan titta inom vilken verksamhet inom välfärden som helst, så krävs det människor som arbetar där. Det har skurits ner enormt mycket inom välfärdssektorn. Så nog finns det jobb att utföra. Tack. Hans, håller du med om det här? Är det kommunikationer som är grunden till Sveriges industri- och exportpolitik?
Jag tror att infrastruktursatsningar är helt centrala framöver om vi ska klara liksom att skapa fler arbetstillfällen. Jag vet att efter senaste valet så blev jag inbjuden av Västsvenska handelskammaren att sitta med i deras här riksdagsledamotsnätverk. Och då känner man ju lite sig som vänsterpartist att det kanske inte är riktigt mitt främsta forum där jag ska agera. Men jag tänkte så här, jag får gå dit i alla fall en gång liksom, annars kommer jag att äta upp det i valrörelsen att jag inte satt min fot på det här nätverket hos Västsvenska handelskammaren. Och jag hade lite förväntat mig när det sitter näringslivsrepresentant på Västsvenska att de skulle prata om arbetsrätt, den måste nedmonteras, måste sänka skatterna, ni vet det här vanliga tugget som man hör från svensk näringsliv. Men det intressanta var att jag gick dit och jag har faktiskt gått på flera möten nu med Västsvenska handelskammaren. För det vi diskuterar där är behovet av infrastruktursatsningar, satsningar på utbildning, satsningar på bostäder i den här i Göteborg för att människor ska möjligt kunna flytta hit och söka framtidens jobb. Möjligheten att ha tillgång till kapital, att man som ett småföretag eller ett medelstort företag man ska ha investeringar kan låna pengar. Det lyfter dem fram som de helt centrala frågan. Och det är ganska liksom talande att vi ser nu hur de borgerliga partierna som borde vara de som företräder näringslivet i svensk politik helt är av banan. Deras krav på nedmontering av LAS eller av sänkta skatter, det skapar ju inga nya arbetstillfällen. Det är faktiskt inte heller det som efterfrågas av svensk industri. Sen vill jag ändå också bara understryka här att ibland i vårt parti det går lite så här trender i vad man ska prata om. Om ni, de som var med i valrörelsen 2006 minns att vi pratade om 200 000 nya jobb i offentlig sektor. Då pratade vi vänsterpartister nästan bara om offentlig sektor. Nu har liksom pendeln svängt över på andra sidan, då pratar vi nästan bara industripolitik. Jag tror det är viktigt att se att vi behöver både och. Alltså det där krav på 200 000 jobb i offentlig sektor, det var ett riktigt krav. Och vi kunde också visa efter valet 2006 hur vi kunde finansiera 200 000 nya jobb i offentlig sektor. Och det behövs, inte bara för att skapa nya arbetstillfällen, utan också runt omkring i Sverige. Besök skolor, äldreomsorg, sjukvård. Det är ju inte direkt så att det dräller av personal runt om i korridoren, eller hur? Vi skulle verkligen behöva 200 000 nya jobb i offentlig sektor i det här landet. Tack. Jonas, håller du med om det här? Är det vänstern som är framtiden för Sveriges industri? Ja, alltså jag skulle göra det lite mer komplicerat på ett sätt. Därför att vi har ju en annan stor kris utöver den ekonomiska krisen, och det är klimatkrisen. Vi orsakar kanske 6 eller 7 gånger så mycket utsläpp av växthusgaser per person i Sverige som den här planeten tål. Och det är en jättelik utmaning, och det är fantastiskt bråttom att göra någonting åt den. Och därför måste vår politik gå ut på att när vi investerar så investerar vi riktat för att bygga om Sverige så att vi systematiskt minskar utsläppen av växthusgaser. Så att vi minimerar transportbehoven och producerar på ett annat sätt. Annars så bygger vi ändå på ett system som är ekologiskt långsiktigt ohållbart. Och jag menar att det här går och att mycket av vår politik går ut på det. Att bygga upp transportsystem med kollektivtrafik och järnväg. Att renovera gamla slitna bostäder så att de släpper ut mindre energi. Att bygga ut vindkraft till exempel. Och så. Men vi måste investera väldigt medvetet i det som faktiskt minskar utsläppen av växthusgaser. Då ska vi också veta att offentlig konsumtion är mycket mindre farlig för miljön som regel än privat konsumtion. Vi måste våga säga att nej, den privata konsumtionen kan inte öka hur mycket som helst, framförallt inte för höginkomsttagarna. Det är den offentliga konsumtionen som måste växa i Sverige. Det måste finnas ett parti som vågar säga det, och det är Vänsterpartiet. Och det kräver att man beskattar de rika betydligt mer än man gör idag. Då är det slut på sänkt restaurangmoms för att äta sig ur krisen, utan då blir det istället investeringar för att bygga sig ur krisen, för att bygga liksom hållbara gröna lösningar. Och det kräver vänsterns tänkande. Det kräver samhälleliga investeringar. Det kräver långsiktig planering. Och jag tycker vi ska ha en vision som att Sverige ska bli ett land där vi, trots att vi har vår höga levnadsstandard, inte släpper ut mer växthusgaser per person än vad planeten tål. Där vi ska ha en väl fungerande välfärdsstat och vara en industrination. Får vi ihop den ekvationen, då är vi världsunika. Då har vi skapat någonting fantastiskt, och inget mindre än det ska vara vänsterns vision. Tack. Nu när vi ändå är på spåret EU och så vidare, så har det kommit in en fråga. Vi har fått in lite frågor från partimedlemmar. Vi har en fråga från Feministiska nätverket, Vänsterpartiet Göteborg, som undrar hur ni ställer er till utträdeskravet ur EU. Kan ni bara svara ja och nej på den frågan kort? Ska Sverige gå ut ur EU eller inte? Om vi börjar med Hans. Ja. Ulla? Rosanna? Ja. Ja. Jaha, enighet på det planet. Ska man ha en folkomröstning då, tycker ni, eller ska vi bara göra det rätt och slett?
ingen vågar svara på det. Jo, jag tror. Ja, Hans. Alltså det var ju så att vi hade en folkomröstning som vi tyvärr förlorade. Jag tror att man ska ha väldigt stor respekt för folkomröstningar. Precis som vi nu kräver av politiker från borgerliga sidan att de ska respektera folkomröstning om EMU och folkomröstning om kärnkraften. Så då har vi också ställa kravet på oss att vi ska respektera den folkomröstning som var om EU. Och det kräver tycker jag också att ska vi ta ett beslut om att lämna EU, vilket jag tycker vi ska göra och vi behöver göra så fort som möjligt, då behöver vi en ny folkomröstning för det. Är det någon däremot? Nej. Nej. Tänkte gå över lite till partistrategi och så vidare. Det är ju en återkommande kritik av Vänsterpartiet att ni inte tar chansen när det till exempel är kris. En kritik som har hört sedan 2008 är ju varför är vänstern så tyst? Här är det öppet mål, ni säger ingenting, ni förklarar inte det här, ni kommer inte ut. Samma sak när det gäller skandaler inom den vinstdrivande vården som kommer upp då och då, så säger många hallå, vad är vänstern? Jag skulle vilja veta vad er konkreta strategi som partiledare är för att komma ut och agera i dessa tider. Vi kan börja med Ulla den här gången. Okej. Okay. Ja, jag tycker väl att Carema har väl visat på att strategin redan är given. Det ska inte finnas några vinstdrivande bolag inom välfärden. Så det är väl den första frågan att fortsätta driva. För vi har ju faktiskt drivit den här sedan valet 2010 och också faktiskt vill jag påstå upprätthållit den här frågan med debattartiklar på olika sätt drivet på, och jag vill mena att vi också är kanske en av orsakerna till att frågan just nu är så himla het, för vi har faktiskt synliggjort det här gång på gång på gång och visat på hur vinstintresset leder fel. Det är ju faktiskt så, och det kommer ju inte fram i den här allmänna debatten, alla de som tycker att ja okej då, vi kan väl ha vinst, brukar både socialdemokrater och moderater numera säga. Men socialdemokraterna säger att man ska inte få ta ut det i aktieutdelning. Men det är ju faktiskt så att riskkapitalbolag, de tar ut väldigt lite i aktieutdelning utan behåller pengarna i bolaget för att köpa upp nya verksamheter. Och på så sätt också när de sen säljer kunna få ut en väldigt, väldigt stor avkastning. Det finns exempel där de har fått 350% avkastning vid en försäljning och de äger ju bara några år. Äldreomsorgen har mer än dubbelt så hög avkastning på eget insatt kapital. Ni vet att alla brukar ju vara himla arg på elbolagen för sina höga avgifter. Elbolagen har 15% avkastning. Äldreomsorgen har 33%. Det vill inte undra på att inte riskkapital går in i miljöteknik. De får ju vänta flera år på avkastning. Medan de i äldreomsorgen kan hämta hem 33% avkastning på eget insatt kapital. Så det är en väldigt lukrativ marknad som vi betalar med försämrade arbetsvillkor, färre anställda. Ja, ni vet det här att man inte får blöjor eller annars får man ha 10 blöjor på sig så man ska slippa byta. Så att jag menar på att just fortsätta nöta den här frågan om vinster i välfärden, det tror jag är en vinnande fråga för Vänsterpartiet. För vi alla berörs. Vi har en mormor, vi har en mamma, en farmor som faktiskt kanske är i behov av äldreomsorg. Och vi vill att de ska ha det bra. Vi vill inte vara oroliga över att det inte ska komma någon mat eller att de inte ska kunna få gå på toaletten och så vidare. Tack. Så därför tror jag att just den frågan är väldigt, väldigt central. Men fortsätta nöta, säger du. Men har ni nött tillräckligt då? Jag tycker inte det hör så mycket av det där nötandet. Är det någon debattartikel eller ska man göra mer än debattartiklar? Vad tycker du, Jonas? Så jag tror det är flera saker. Dels måste vi måste ha en tydlig egen politik som vi utformar utan att snegla på Socialdemokraterna som är ett verkligt alternativ. Därför ska vi inte gå in i den typen av rödgrönt samarbete som vi hade förra gången. Det var så uppbundna inför valet. Även om vi vill byta regering och gärna sitta i en regering så ska vi gå till val i allt väsentligt på vår egen politik. Vi måste ha ett tydligt budskap. Där måste vi dels vara skarpa kritiker, självklart av sånt som Ulla nämnde där. Men vi måste också ha egna konkreta förslag på förbättringar. Det är då människor röstar på någonting som man ser kan ge något bättre. Och där har vi brustit om vi ska vara lite självkritiska. Ta det här med de ekonomiska ramverken som vi har kritiserat i åratal. Det var förra året vi la vårt eget alternativa ramverk som Ulla jobbade fram till stor del. Utmärkt, men vi borde ha gjort det ännu tidigare om vi ska vara liksom tunga och trovärdiga i debatten. Sen måste vi liksom våga vara obekväma och annorlunda. Ta en sån ståndpunkt som eurokrisen nu som har utvecklats väldigt snabbt. Vi har väldigt tidigt ut och sagt att ja, euron bör nog nedmonteras. Man måste skriva av en del av skulderna. Man måste införa helt andra åtgärder mot finanskapitalet. Det var enormt radikalt för ett halvår sedan. Nu framstår det nästan som självklart. Men man måste våga säga de där sakerna redan när ingen annan säger dem. Men sist men inte minst,
så måste vi också förändra vårt sätt att arbeta. Vi måste bli mycket mer av ett aktionsparti som förmår att av egen kraft gå ut och träffa människor i deras vardag. Idag har vi inte den beredskapen om någonting händer, att vi kan vara där ute dagen efter. Och det där måste vi bygga upp, till exempel med det holländska partiet som förebild. De har en enorm mobiliseringsfråga att själva föra ut ett budskap. Och där kan vi vara ganska sega som en supertanker på öppen sjö som sakta girar på något sätt. Så det finns mycket att rycka upp i organisationen också. Men jag tror faktiskt att det har vänt. Jag tror att vänsterns uppgång har börjat. Den har börjat den här hösten och den kommer att fortsätta. Hans, lägga egna initiativ och vara i människors vardag. Har du något ytterligare förslag på hur vänstern ska kunna vinna den här debatten? Men jag vill ändå fortsätta, för jag tror att det är helt centralt att vi finns på plats i människors vardag. Både för att lyssna på människor, någonting vi ibland har varit för dåliga på i Vänsterpartiet. Vi är gärna de som åker ut och berättar hur allting är och ska prata till människor istället för att lyssna in människors oro och frustration. Vi behöver finnas där och diskutera och visa på våra lösningar, och vi behöver mobilisera den vilja till förändring som finns. För det är alldeles uppenbart just nu i Sverige. Åk runt och lyssna liksom. Sätt er och runt spårvagnen här vid andra Göteborg, sitt tysta. Vad pratar folk om där? Jo, de pratar om den ekonomiska krisen. De pratar om vad som händer med Carema. Det finns en jäkla ilska som vi behöver ta tillvara på och mobilisera. Och ska vi ju fixa det, så behöver vi finnas närvarande i människors vardag. Och då behöver vi inte bara bli ett aktionsparti, utan vi behöver också en partiorganisation som är mycket, mycket starkare än idag. Vi behöver, tror jag, under de kommande åren sätta partiföreningarna i centrum. Vi behöver ha fler medlemmar i mer välfungerande partiföreningar som snabbt ute i liksom sin egen vardag kan ställa om sin verksamhet och gå ut och möta människor. Jag kan ta några exempel på faktiskt hur vi börjar det här föreningsarbetet sakta. För det är ju inte bara så att vi fyra, eller i alla fall inte jag, sitter och väntar på att det har mycket bra idéer, men vi får se hur det blir i januari. Utan vi finns ju redan i partiet och försöker påverka och förändra. Någonting som jag har försökt arbeta med mycket sedan jag blev gruppledare för Vänsterpartiet är att vi måste få ut riksdagsgruppen utanför riksdagen. Vi måste ut och jobba med partiets prioriterade frågor. Det räcker inte att vi lägger in 78 stycken interpellationer i riksdagen om ingen jävel utanför riksdagshuset vet vi har lagt dem. Därför förra veckan så, nej vad blir det, förra veckan, hur mycket reser här. Förra veckan, vecka 44, så hade vi nästan hela riksdagsgruppen ute runt om i Sverige i nästan alla län för att diskutera just äldreomsorg. Vi hade nästan alla riksdagsledamöter som var ute i 3-4 dagar och mötte undersköterskor, vårdbiträden, företrädare för kommunal, äldre och liksom allmänhet och diskuterade just äldreomsorg. Så ja, det är nog mycket möjligt att vi kanske inte har syns jättemycket den senaste tiden på DN Debatt eller liksom på någon morgonsoffa. Men vi har varit ute i människors vardag och mött dem, och någonstans tror jag att det i slutändan är mycket mer värt. Tack, att stärka partiföreningar. Det här är ju någonting som brukar hända med vänstern, att så fort det händer, blir någon katastrof, man förlorar ett val eller någonting så här drastiskt händer, så strömmar människor in i olika vänsterpartier och så vidare. Sen vet de inte riktigt vad partierna vet inte vad de ska göra av de här människorna, så går de ut igen. Rosanna, håller du med om det, att det är det som kan göra att ni kan vinna debatten om kris och vinster i vården och så vidare, att ni stärker partiföreningarna? Det är lite, ja, jag tycker också att det är oerhört viktigt att när vi till exempel bygger upp kampanjer. Nu har vi haft sjukvårdskampanjen i våras och vi har nu den här äldreomsorgskampanjen som pågår nu den här hösten. Det är lite för kort tid. Och jag tror att när vi bygger upp de här kampanjerna så då bygger vi dem centralt ifrån och så skickar vi ut och så säger vi på fredag att kör det här på måndag. Och så är ni ute och delar ut material. Nej, det är inte riktigt så vi ska göra. Jag tycker att vi ska bygga kampanjerna underifrån. Tillsammans med alla de människor som faktiskt finns i vårt parti som har engagerat sig av någon anledning. Vad är det vi vill göra? Vilken typ av kampanj är det vi vill göra här? Hur ska den utformas? För att man möter också nu när vi har varit ute, det är ju en del att ja, men här i Västerås, vi styr ju här. Vi kan ju inte riktigt sitta och skriva debattartiklar mot oss själva. Utan det finns olika förutsättningar. Därför så tycker jag att man behöver se till att vi bygger kampanjer underifrån och under mycket längre tid. Att vi kanske arbetar fram en kampanj under ett års tid och sen är ute och jobbar med den under flera års tid. Jag tänker ta ett exempel. Jag började med utbildningsfrågorna 2006. Och då började jag jobba med frågan kring fristående skolor. Man kunde börja se att liksom det var ganska många aktiebolag som började ta sig in på den här verksamheten. Och aktiebolag ger ju sig inte in i en verksamhet där de förlorar pengar, utan tvärtom.
Så vi börjar kolla så här, ja okej, hur ser vinsterna ut? Och man börjar se då att ja, här finns det pengar att tjäna. Då stod Jan Björklund i Aktuellt TV-studio och skrattade och sa att det är ingen som startar skola för att tjäna pengar. Det gör man för att man har ett kall för de här ungdomarna, ger dem en bra utbildning. Nu, ja ni skrattar nu, men vi var jäkligt ensamma då kan jag säga. Men sen, vi har jobbat enträget med den här frågan hela tiden sedan dess. Och jag menar att, det där, att vi har jobbat med den frågan har också gett oss en viss fördel i den här frågan kring äldreomsorg. Därför att vi har inte bara kritiken, utan vi har också lösningarna. Nu när Socialdemokraterna och Miljöpartisterna och till och med Anders Borg kan tycka att det är lite obekvämt det här med att riskkapitalister är inne i de här verksamheterna, så säger de att vi ska ha en översyn. Kom igen! Det vi behöver nu är att förbjuda riskkapitalbolag från att vara i de här verksamheterna överhuvudtaget. Det finns en anledning till varför de här verksamheterna faktiskt ska vara offentligt drivna och demokratiskt styrda. Tack. Vinden har vänt alltså, säger flera. Debatten kanske redan är vunnen. Det är bara att ta konsekvenserna som är kvar. Nu har ju regeringen tillsatt en utredning till och med om det här med vinsterna i fristående skolor. Så jag tror att vi är inte hemma och vi kommer inte ge oss, utan vi måste fortsätta hela vägen tills vi är hemma. Nu ska jag övergå till något annat. Alla ni vill ju bli partiledare. Jag undrar, av de partiledare som Vänsterpartiet har haft i det förflutna, vilken är er favorit och varför? Vi kan börja med Hans. Ja. Jag skulle ändå säga en partiledare som jag bara fått möta i efterhand, nämligen C.O. Hermansson. För jag tyckte att det C.O. Hermansson lyckades med var ju att i ett kritiskt läge i vårt partis historia, när vi i vår vänster var på väg att, vi var på dekis helt enkelt, vi var på väg att kapsejsa som parti, att i det läget när många hade räknat ut Vänsterpartiet så lyckades han genom ett brett förändringsarbete förändra och utveckla vårt parti och la grunden till det moderna Vänsterparti vi har idag. Och jag tycker det visar på att det fanns ett mod och det fanns en framtidsvilja hos C.O. Hermansson som jag tycker är väldigt, väldigt, väldigt inspirerande. Någon annan? Ulla? Nu kommer det. Jag är så rädd att jag ska låta så mycket, så jag knäpper av emellanåt sådär och så hänger jag ut med istället då när det blir min tur. Jag skulle vilja säga så här, att Lasse har givit det här partiet en trygghet som jag tror också är grunden till att vi kan ha den här öppna processen. Vi känner oss rätt trygga i det här partiet och vi är väldigt öppna och kan ha bra diskussioner med varandra på ett sätt som vi inte har kunnat ha tidigare. Och det tycker jag han ska ha en stor eloge för. Gudrun Schyman var väldigt skicklig retorisk och kunde tilltala människor på ett sätt som gjorde att man kände igen sig. Och det tror jag vi också har haft en stor nytta av. Men min idol ser ni på väskan som är där nere och där står det, här går en levande legend, och så är det en bild på C.O. Hermansson. Och jag måste bara säga det, när han ringer, vilket han gör emellanåt och jag åker hem till honom, så kommer han alltid med förslag på vad vi borde göra i den här krisen. Och som Jörn Svensson ringde och sa en gång, och nu må C.O. Hermansson bra. Nu är det finanskris och han pratar så fort så man hänger inte med. Ja, men då blir man ju glad, eller hur? Alltså tänk att vara 94 år och kunna liksom hela tiden komma med nya förslag. Och när han fyllde 90 år, då ville han ha ett seminarium av Vänsterpartiet om framtidens vänster. Det tycker jag han ska ha en eloge för. Jonas, håller du med? Ja, alltså C.O. Hermansson tycker jag är outstanding av de partiledare vi har haft. Och jag tycker att det hans arv står för tre saker som fortfarande faktiskt har giltighet, trots att vi lever i en helt annan politisk tid. För det första så var det ju C.O.s linje som innebar att vi sa bara den socialism är fullt ut demokratisk är värd att försvara. Och det där är helt avgörande för ett parti med vårt historia. Enormt viktigt. Det andra är att CEO inte bara stod för ett oberoende från det som kallades socialistiska länder. Han stod för ett oberoende från socialdemokratin. Han sa att vi formulerar vår egen politik. Vänsters politik är inte Socialdemokraternas förslag plus 10 miljoner. Utan vår politik, det är vår egen socialistiska politik. Och så var det faktiskt inte innan CEO blev ordförande i partiet riktigt då. Och det tredje är CEOs öppenhet för nya rörelser. Han satt själv i ledningen för folkkampanjen mot kärnkraft. Öppenheten mot kvinnorörelsen, mot miljörörelsen och så också. Och de där tre sanningarna, de gäller fortfarande för partierna.
Rosanna? Ja, jag har ju bara genomlevt två partiledare under min tid i partiet. Det är Gudrun Schyman och Lars Ohly. Men det är klart att C.O. Hermansson, det är en legend och det är ju fantastiskt när man träffar honom ibland i olika sammanhang. Hur skarp den mannen fortfarande är. Men jag ska ändå nog ta Gudrun Schyman för att hon, inte bara för att hon såg till att vi hamnade på ganska bra siffror, utan för att hon faktiskt lyfte feminismen och satte den på den politiska dagordningen. Och det är också någonting som jag också gärna vill se, att vi återtar den ledarrollen och den positionen. Tack. Du nämnde Gudrun Schyman och siffror. Det är ju många också som har ställt frågor om vad hände sedan dess. Många som talar om valet 98 och var det 13-14%. Varför har Vänsterpartiet gått ner sedan dess? Men vi har ju inte, alltså det var ju lite det som jag menar, efter valet nu 2010. Så bara under valnatten tror jag vi fick in 800 nya medlemmar. Och det, under valåret så hade vi fått över 3000 nya medlemmar. Men vi, ska vi vara helt ärliga, så har vi inte lyckats ta vara på de medlemmarna. Och det är, tror jag, samma problem som vi hade då när vi nådde de där fantastiska siffrorna. Vi fick plötsligt massa olika mandat som vi skulle fylla upp platser på. Vi hade ingen tid att ta hand om alla de nya människorna som kom till partiet. Och det är det som jag tror är vår stora utmaning framöver. Att faktiskt se till att människor känner att man fyller en roll. Inte bara säga hej och välkommen, har du lust att sitta i en nämnd? Utan faktiskt säga, vad kan du bidra med? Att vara med att utveckla politiken. Därför att det är därför människor engagerar sig politiskt. Därför att man vill göra någonting politiskt. Man vill vara med och utveckla politik. Hans, skulle du säga att den här nedgången beror på att feminismen har blivit svagare inom Vänsterpartiet? Ja, delvis skulle jag säga att det är en av förklaringarna. Jag tror att vi har tappat en hel del frågor som var starka kort för vårt parti. Där vi hade en förmåga att sätta ord på det som väldigt många människor kände i sin egen vardag. Man kan vara kritisk mot Gudrun Schyman på många punkter och det är jag. Men hon hade också några saker hon var riktigt bra på. Det var just det, sätta ord på det som väldigt många kvinnor, också faktiskt en hel del män, kände i sin egen vardag. Och det har inte blivit riktigt haft förmågan på att göra under den senaste tiden. Men jag tror inte det handlar bara om den frågan. Jag tror att det finns en rad förklaringar. Alltså vi valde efter valet 1998 att, eller sagt, det blev så helt enkelt att vi grävde ner oss oerhört mycket i de parlamentariska församlingarna. Kommunfullmäktige och riksdag sög upp väldigt stor andel av Vänsterpartiets medlemmar. Vi blev ett parlamentariskt parti som ägnade kopiöst mycket kraft och energi på att skriva interpellationer och långa motioner. Men ingen visste utanför kommunfullmäktigesalen att vi hade lagt den här motionen. Vi blev ett parti som blev för defensiva. Vi började allt mer fokusera på att recensera de andra, berätta vilka alla de andra partiernas problem och fel och brister var, istället för att med självförtroende prata om vår egen politik. Men jag tror också att det finns något viktigt i den här framtidsdiskussionen som vi har nu. Och det är att även när vi kan se tillbaka på valet 1998 som ett väldigt, liksom, ett framgångsval för Vänsterpartiet, ett av de absolut bästa vi gjort någonsin i vårt partis historia, så måste vi vara väldigt, väldigt vaksamma med att vi måste inse att det kommer inte vara genom repriser på valrörelsen 1998 som vi kommer vinna nästa val. Det är inte genom att ta fram den gamla loggan eller att rota fram Vera från byrålådorna, leta fram några gamla flygblad eller leta fram återvinna gamla paroller som vi vinner morgondagens valrörelser. Vi måste våga sätta ord på de orättvisor människor känner idag. Morgondagens vänster måste också utgå från den Sverige som finns idag. Tack. De problem som finns idag, vad skulle du säga, Jonas, att det är? Vad ska vänstern göra för att komma upp till 14% igen eller ännu mer? Alltså jag tror att det är flera saker. Välfärdens privatisering är en fråga som ska vara vår fråga 2014. Den ska vi hålla i. Men vi måste också vara de som har formulerat politik för full sysselsättning. Det gör inget annat parti idag när man ser på den ekonomiska politiken. Och vi måste också ge alternativen till finanskrisen. Så att det finns liksom en rad saker som ligger framför oss som vi måste ta itu med. Jag tror att nedgången är mer komplex. Den innehåller flera av de delar som mina medkandidater har sagt här. Jag tror att partiets oförmåga att hantera interna konflikter och motsättningar var en del av nedgången.
Jag tycker att vi måste ha ett parti där man har många olika uppfattningar, man har en livlig diskussion, men man sen har gemensamma demokratiska beslut att gå vidare. Och det fanns en period när det inte var så bra på att hantera det där. Och jag tycker att den här processen som vi har nu, det är ett gott exempel på motsatsen. Att vi hanterar det med öppenhet och med livlig, öppen politisk debatt utan att dela in varandra i grupperingar. Och då har vi kommit ett stort steg framåt. Jag tror också att det handlar om att vi inte ska vara ett nej-parti. Vi måste bära en vision. Människor måste se att vi vill ha ett bättre samhälle. Vi har idéerna för det. Det räcker inte med att vara emot en borgerlig politik, vilket vi är. Vi måste kunna ta ett steg till. Feminismen är självklar. Alltså det var ju Gudruns stora fråga, så att säga. Men hon kombinerar det med begriplighet, med att knyta an till människors vardag på ett sätt som tilltalade människor långt utanför vårt parti. Och politik är känsla också. Alltså kombinationen av politiska förslag och känsla. Sen tror jag det finns ett annat problem som vi måste se i vitögat också. När vi samarbetade med Göran Persson-regeringen, då ökade klassklyftorna i Sverige. Det var så. Klassklyftorna ökade i Sverige och vi var med och hade politisk makt. Det är jobbigt, men det var så. Och det tycker jag är en sån här vattendelare i framtiden när vi har vunnit valet 2014 och Ulla Andersson precis har blivit finansminister. Alltså, vad är det som vi kan gå med på och inte kan gå med på? Ja, vi kan kompromissa om mycket, men klasskillnaderna i Sverige ska minska när vänstern är vid makten. Annars så har vi inte gjort vår uppgift. Ulla, vad tror du om den här verklighetsbeskrivningen? Om det var feminismen som Hans var inne på som är anledning till nedgången, då borde ju alla de här väljarna gått till feministiskt initiativ, men det har ju inte riktigt skett. Så att, vad har du för förklaring till det här? Jag skulle vilja säga att jag blir gärna finansminister, men jag kan också tänka mig att bli statsminister. Men, för vi ska väl ta ledningen av makten, kamrater, eller hur? Det är väl därför vi kämpar på. Jag skulle vilja säga, jag tror att det är en rad anledningar, vi har varit inne på många av dem, och jag skulle tro att jag vill gärna prata om hur vi ska jobba för att bli bättre, om jag säger så. Jag tror att det handlar om, mycket om att vi behöver bygga en starkare organisation, att man som enskild medlem måste känna att man har inflytande över besluten och över det som händer i partiet. Att vi måste bygga politiken underifrån så att man känner sitt sammanhang som enskild medlem. Varför driver vi den här frågan nu? Och på vilket sätt gör vi det? Jo, just det. Det var ju det vi pratade om. Jag tycker också att medlemmarna ska ha större inflytande över viktiga beslut i partiet mellan kongresserna. Det tror jag är ett sätt att stärka Vänsterpartiet som organisation som är helt avgörande om vi ska nå ut till människor. Idag är vi i en situation där vi tyvärr inte lyckas hålla ihop politiken mellan den nationella nivån och lokala nivån så att vi får tillräckligt styrka. Det tror jag också är en fråga vi behöver jobba mycket, mycket mer med. Men jag säger ju också att vi måste göra feminismen till praktisk politik i kvinnors vardag. Och jag tror just att välfärdsfrågorna, hur många här inne har barn eller barnbarn? Väldigt många, eller hur? Jag skulle tro att de allra flesta här inne tycker att vi ska ha en förskola som inte har så stora barngruppsstorlekar. Jag tror att vi alla vill känna att när vi åker till jobbet att våra barn ska vi veta har det tryggt och bra på dagis. Och att de faktiskt blir sedda och bekräftade. Vi vill inte sitta och oroa oss på jobbet. Så jag tror att frågor som att mindre förskolegrupper, en bra äldreomsorg, vi är väldigt många som jag tror att äldreomsorg, förskola, skola, men också kollektivtrafik och rätten till bostad. Det är frågor som förenar människor och att visa på hur vi vill driva på den politikutvecklingen och hur vi vill förbättra de områdena tror jag kommer att tilltala väldigt, väldigt många. För oavsett var man bor i det här landet eller om man har låg eller medelinkomst så tjänar man på en sån politik. Och det tror jag liksom är själva kittet i politiken för oss och driva. Men kvinnors levnadsvillkor tror jag kommer att vara väldigt, väldigt centralt. Och äldreomsorgen, om vi inte bygger ut den så kommer fler än de 120 000 kvinnor som idag jobbar deltid eller inte jobbar alls tvingas lämna arbetsmarknaden för att ta hand om våra åldrande äldre anhöriga. Och den utvecklingen kan vi inte ha. Och därför tror jag just att välfärdsfrågorna är så centrala för oss som parti. Tack. Plats för applåd. Ni är mycket självkritiska. Ingen av er nämner högern som anledning till att det går dåligt för vänstern, utan ni klagar alla på vänsterpartiets egen politik. Är det inte borgerlighetens fel? Jag menar, det är ju en högerbridning i samhället i stort. Många säger att högern har tagit över det som kallas problemformuleringsprivilegiet, det vill säga att de har skapat egna ord som
utanförskap, arbetslinje, flumskola och så vidare, som sedan har slagit rot och som i sig själva innehåller ett problem och en lösning på det. Så jag skulle faktiskt vilja att ni kontrade lite de här begreppen. Jag har 4 begrepp som jag tänkte ge till var och en av er. Och så skulle jag vilja att ni konfronterade dem. Vi kan börja med Rosanna. När högern säger flumskola och att det som är botet mot den här flumskolan är ordning och betyg och så vidare. Vad svarar du då? Vi har ju sett väldigt tydligt att det är varken ordning eller andra disciplinära åtgärder som är det som är lösningen. Inte den ordningen som de pratar om i alla fall. Vi ser fortfarande hur kunskapsresultaten sjunker. Det som är problemet i svensk skola idag, det är att vi har en allt mer segregerad skola. Där likvärdigheten har helt och hållet försvunnit. Vi har skolor där man har väldigt homogena elevgrupper, där elever med dåliga förutsättningar, sämre förutsättningar samlas på en skola och andra med de bättre förutsättningarna samlas på en annan skola. Det visar rapport efter rapport är det som är anledningen till att vi har de sjunkande kunskapsresultaten. Segregationen, det är det som är kunskapshämmande och det är det som vi måste fightas emot. Nu säger jag om Björklund så det är som en atlantångare det här. Det tar en lång tid att vända det här, liksom, de här resultaten. Men inte på någon punkt så gör man någonting för att öka antalet lärare som vi vet är spelar en viktig roll i skolan. Man minskar inte klassstorlekarna. Man gör ingenting åt, vi pratar om kommunaliseringen. Som ett problem till exempel att det ser så olika ut från kommun till kommun när man finansierar olika. Man har inte gjort någonting för det fria skolvalet som skapar den här segregationen. Man gör ingenting åt fristående skolors etablering som också har den här segregerande effekten. Utan man ägnar sig åt flumfrågor. Så istället för flumskola så är det flumfrågor. Bra. Jonas, när högern säger utanförskap och att bot mot utanförskap är att sänka lönerna till exempel för att få in invandrare på arbetsmarknaden, vad svarar du då? Att det har vi provat i 5 år och det har misslyckats fullständigt. Kort och koncist. Och att man måste ha en annan politik naturligtvis. Alltså det är ett politiskt ansvar att få full sysselsättning. Det är inte en marknadsmekanism utan det är politiska beslut som gör det. Och de har abdikerat. Tack. Hans, när högern talar om livspussel och att botet mot det här svårigheten att få ihop livspusslet är rutavdrag, vad svarar du då? Att de stora problem som kvinnor upplever i Sverige med att få ihop en stressig vardag, det handlar inte om att kvinnor i det här landet är dåliga på att lägga pussel. Det här handlar inte om ett individuellt problem, det här handlar om att vi lever i ett patriarkat. En könsmaktsordning som gör att kvinnor tvingas ta ett mycket större ansvar för sina barn, för sina åldrande föräldrar, för familjelivet i stort. Och lösningen på det är inte att vi ska ha fler och tillbaka till ett piksamhälle. Lösningen på det är att vi för en politik som bryter ner könsmaktsordningen, ger kvinnor tillbaka makten över sitt egna liv och där vi ser till att ansvaret för våra barn om omsorg, om gamla flyttas från enskilda kvinnor, från fruar, från döttrar till mammor till en gemensam finansierad välfärd. Tack. Ulla, när högern säger arbetslinjen och att alla måste ha jobb och att därför ska vi sänka A-kassan och försämra socialförsäkringarna, vad svarar du då? När regeringen säger arbetslinjen så säger vi att vi skapar riktiga jobb och det är skillnaden mellan de 2 ekonomiska linjerna i svensk politik idag. Arbetslinjen, som precis som du säger, det handlar ju om att sänka A-kassan. Förresten, när regeringen sänkte A-kassan så ringde min dotter till mig och så sa hon: mamma, det här är grundkursen i nationalekonomi som vi precis har lärt. Det är så här man går tillväga för att sänka lönerna. Så det handlar om att skapa riktiga jobb. Det handlar om att investera. Och det handlar om att investera i nybyggande av bostäder. Att energieffektivisera våra bostäder. Det handlar om att bygga ut infrastrukturen. Det handlar om att istället för att äta oss ur krisen inleda en generationsväxling på arbetsmarknaden. Det handlar om att anställa fler i äldreomsorgen, i förskolan och att införa barnomsorg på obekväm arbetstid. Men framförallt så handlar det om att sätta full sysselsättning som det överordnade målet för ekonomisk politik. Så jag säger riktiga jobb så får regeringen säga arbetslinjen.
Tack. Då ska vi övergå till något helt annat. En fråga från partiet, från Marlene Svensson från Vänsterpartiet i Frölunda. Har de en lokal fråga. Problemen med ungdomsgäng som begår kriminella handlingar i bland annat stadsdelen Backa i Göteborg är kända. Vad anser ni är grunden till de här problemen och hur ska vi agera politiskt för att lösa dem? Rosanna? I Trollhättan så var det en... man är ju på Facebook och så har man kompisar där som jobbar med olika saker. Jag har en kompis som jobbar som fritidsledare på en fritidsgård. Och som var väldigt uppgiven häromdagen. Och för att man i Trollhättan har bestämt för att man ska skära ner och lägga ner ytterligare en fritidsgård. Nu är det inte många kvar kan jag säga. Och den situationen tror jag att man känner igen i ganska många städer. Också här i Göteborg. När man skär ner på fritidssysselsättningar för unga människor. Det tror jag är ett av de stora problemen. Och det största problemet är att vi ser det som, eller vi, många andra politiker, ser det som en kostnad istället för att prata om satsningar på unga, på ungas fritidssysselsättning som en investering. Därför att vi vet att de här ungdomarna som inte har någonting att göra och som gör andra saker som är riktigt dåliga, de kostnaderna kommer att vara vida överstigande vad till exempel en fritidsgård kommer att kosta. Så där tror jag det är naturligtvis fler saker som behövs, men det där är något som har sett väldigt, väldigt tydligt från det att jag växte upp. Att man slår mot de unga och deras fritidssysselsättning. Fritidsgårdar, vad tror du Hans? Är det lösningen på ungdomskriminalitet och så vidare? Jag vet inte ens om alla ungdomar är intresserade av att vara på fritidsgårdar. Nej, det är mycket möjligt, men jag tror att vi måste se att grundproblemet är hopplöshet och det handlar om bristande framtidstro. Någonting som cementeras i ett land där klassklyftorna ökar och där ungdomar ser i sin egen vardag hur dörr efter dörr efter dörr stängs. Vi har en ungdomsarbetslöshet just nu på 27% i det här landet. Vi ser att möjligheten för ungdomar att komma in på högskolan försvåras, möjligheten att kunna få ett vettigt jobb är nästan till omöjlig. Allt fler hänvisar till osäkra och otrygga anställningar. Och vi ser att möjligheterna för ungdomar i det här landet att ha en meningsfull fritid har nedmonterats. Alltså i min hemkommun Svedala, jag är född och uppvuxen, där finns det idag inte kvar en enda fritidsgård. Det är 18 kommuner i det här landet där man inte har en enda fritidsgård kvar. Jag tycker det är skamligt. Jag tycker det är bra att Vänsterpartiet kräver att det måste vara en skyldighet för varje kommun i det här landet att faktiskt ha en fritidsgård för sina ungdomar. Och jag tror det är möjligt att inte alla ungdomar vill gå dit. Men det handlar om att det är en del i arbetet att få en meningsfull fritid. Och det är någonting, tror jag, en av de framtidsfrågor som vi måste lyfta fram tydligare som är en av de stora välfärdsfrågorna. Att alla ungdomar i det här landet ska tillgå till en bra och meningsfull fritid. Oavsett hur tjock plånbok föräldrarna har, oavsett var i världen man har, oavsett var i världen man kommer ifrån och oavsett vilket kön man har. Tack. Men när man talar om såna här saker så brukar högern alltid säga att vänstern tar bort det egna ansvaret, att föräldrarna har ett ansvar. Nyamko Sabuni brukar ju alltid säga att det är föräldrarna som måste hålla koll på barnen. Man kan inte skylla på att man inte har en fritidsgård för att springa runt och förstöra saker och så vidare. Vad tycker du om det, Ulla? Alltså, det är ju klart att varje individ har ett eget ansvar, men man måste ju sätta det i ett sammanhang. Jag var alldeles nyligen i Malmö, jag vet inte om ni har följt i Aftonbladet, så var det en stadsdel där som hade väldigt, väldigt stora problem. Och Ilmar Reepalu var till exempel där och sa att han var så rädd och sådär. Det var ungdomsgäng som var ute. Och det visade sig när man kommer dit då att det är ungefär 2000 lägenheter där. Vet du hur många fastighetsbolag som äger de här lägenheterna? 56 stycken olika fastighetsbolag. Och jag kan säga att ett hus hade de fått tömt, för där hade man inte de brandutgångar. Man hade 25 olika ärenden inom bygg- och miljöförvaltningen, alltså med vitesföreläggande. Man ville egentligen tvångsförvalta flera av de här fastigheterna. Jag menar att om man lever i en miljö som inte respekterar den, där man inte blir respekterad för den man är, hur enkelt är det då att respektera sin omgivning? Jag tycker att Hans beskrev det också väldigt bra med det här med hopplöshet och utanförskap. För om man inte får chansen att bli en del av det här samhället, då reagerar man ju på något sätt utifrån det också. Så jag tror att det handlar om
rätten till en bra bostad till rimliga hyror. Det handlar om rätten till ett arbete, till en god utbildning och till en meningsfull sysselsättning. Det handlar om att få tillträde till samhället. Det tror jag är det mest grundläggande för att råda bot på sådana här skadegörelser. Tack, du talar om tillträde till samhället, men är vi inte då i utanförskapet igen? Vad tycker du, Jonas, är det utanförskapet som leder till kriminalitet? Eller? Alltså, jag tycker inte om det där ordet utanförskap. Men alltså, det är klart att det går inte att blunda för att fattigdom, dåliga boendemiljöer och ungdomsarbetslöshet spelar in. Det har alltid varit så i ett samhälle att de som är längst ner, så att säga, det finns också större problem med kriminalitet, även om det inte alls är bara det där. Det handlar också om sånt som att man ska ha närvarande vuxna, att man har ett ansvar som förälder, att man måste in tidigt när liksom det inte fungerar runt de här ungdomarna och faktiskt hjälpa dem och försöka ge dem en chans. Och rustar man då ner samhället tidigt så har man naturligtvis mycket, mycket sämre möjlighet att göra det här. Jag tycker att man måste skilja på två saker. Att kunna förklara ett fenomen och att försvara ett fenomen. Nej, vi försvarar inte att man eldar upp grannens bil. Det är för jävligt att elda upp grannens bil. Vi försvarar inte att man kastar sten på brandkåren. Men vi inser att ska vi få stopp på det där, då måste vi också kunna begripa vad det beror på. Vi måste både säga att det där är fel, men vi måste också fundera på, det räcker inte med att säga att det är fel, det krävs mer poliser. Men vi måste också kunna säga, men varför blev det så? Och det är ju vänsterns styrka, att vi inte bara liksom kan liksom säga att nej, så där får det inte vara, utan vi också kan sätta det i ett socialt sammanhang. Och vi måste insistera både på att ha liksom bägge de här benen. Nej, det är inte okej att elda upp grannens bil, men det är faktiskt kanske också symptom på att någonting är sjukt i det här samhället. Och då måste man kunna hantera bägge de sakerna. Och det är det som är skillnaden mellan oss och höger. Flera av er har talat om klassamhället. Vi lever i ett klassamhälle i Sverige idag, menar Vänsterpartiet. Kan ni beskriva det här? Vad då klassamhälle? Hur många klasser finns det egentligen i Sverige? Och hur stora är klassklyftorna egentligen? Vilka av de här klasserna företräder ni? En eller flera eller alla? Vi kan börja med Rosanna. Ja, jag kommer ju från arbetarklass. Mina föräldrar, om man tittar på mina föräldrars bakgrund, som knappt hade någon skolgång alls med sig från Chile. Min mamma jobbade på en nylonstrumpaffär eller fabrik, och sen har mina föräldrar jobbat på Saab-fabriken här. Men jag tycker mig se klassklyftorna allt tydligare idag. Jag har, några kanske har hört det, men jag jobbade som lärare innan jag kom in i riksdagen. Och fick en elev som ingen annan lärare ville ha, och han skulle jag ha i alla ämnen. Och vi fick jobba en hel del på det här med motivation. Han och jag, vi växte upp på samma gata, ungefär 10 års mellanrum. När jag frågade honom vad han drömde om, vad han ville bli när han blev stor, så var det som att det var den konstigaste frågan jag kunnat ställa till honom. Han bara, vad menar du? Ja, men vadå? Vad tänker du? Vad ser du dig själv i framtiden? Jag drömde om att jag ville bli läkare och sen ville jag bli journalist. Han bara, men du Rosanna, fattar inte du att vi som är härifrån, vi blir ingenting? Det finns ingen anledning för oss att drömma överhuvudtaget. Det är bara slöseri med tid. Det är det klassamhälle som vi har idag. När en 13-åring säger att han inte kan drömma. Men den där verkligheten tror jag inte så många ser. Och det är det som vi också måste lyfta fram, att visa på att det här är faktiskt klassamhället. Vi har faktiskt klassklyftor i samhället på riktigt. Jag jobbar ju väldigt mycket med utbildningsfrågorna, och där ser jag väldigt tydligt hur den här regeringen försöker elitisera inte bara den högre utbildningen utan till och med gymnasieskolan och utbildningen överhuvudtaget. Man vill slå ut så tidigt som möjligt. Vi har haft en tradition i svensk utbildningspolitik om vikten av att alla ska kunna ha en utbildning och liksom att man ska, alla ska kunna ha möjligheten att utbilda sig. Men nu har vi en regering som gör precis tvärtom, som vill elitisera, som inte vill att alla ska kunna ha en fullgod gymnasie till exempel. Så att jag tycker att klassfrågorna är allra högsta grad väldigt, väldigt påtagliga och väsentliga. Klassfrågan är påtaglig och väsentlig, men hur ser det nu ut med det som jag frågade om? Vad har vi för klasser i Sverige? Du svarade inte riktigt på det. Kan du svara på det, Jonas?
Alltså jag är inte säker på att jag kan ge ett exakt svar, men jag tror att man kan se några trender hur Sverige förändras. Dels att den lilla gruppen superrika drar ifrån. Vi hörde den här siffran på Dagens Eko häromveckan. Helt otrolig egentligen. Den 1% rikaste delen av befolkningen äger 40% av förmögenheten. Vi börjar få en amerikansk liksom, fördelning av förmögenhet i Sverige. Och det där är ju enormt liksom, att klasskillnaderna dras ut. Samtidigt är det att arbetsmarknaden i Sverige har gått igenom dramatiska förändringar. Jag tror man kan prata om lite grovt ett A, ett B och ett C-lag. Ett A-lag som har fast anställning, tillgång till de sociala trygghetssystemen och en ekonomisk trygghet och fått lite jobbskatteavdrag och sådär. Sen finns det ett B-lag som till exempel består av den stora ungdomsgenerationen. De jobbar på timmar, de får inte fasta jobb, de är inte med i A-kassan, de hankar sig fram, de kan inte ta ett banklån. Och allt mer av arbetsmarknaden blir den här uppstyckade, otrygga arbetsmarknaden. Då. Kanske framförallt bland ungdomar, men även bland en del andra grupper. Och den är nästan osynlig. Men under det här finns också ett C-lag. Det är den här jättetrötta bulgariska lastbilschauffören som nu kör förbi på E6:an här ute och tjänar 5000 kronor i månaden när han kör lastbil i Sverige. Det är den här filippinskan som städar för 25 kronor i timmen i ett överklasshem i Stockholm som inte ens har papperna i ordning, som är rädd för att man ska ange henne till polisen. Och det här finns ju i Sverige idag och det berör tusentals människor. Och vår regering och EU har i god samverkan sett till att få vår arbetsmarknad dit. Och för att då göra någonting åt det här klassamhället så är arbetsrätten central. Framförallt att kämpa för anställningsvillkoren åt de som är mest utsatta. Och att slåss för att fast anställning, heltid, möjlighet att vara med i A-kassan, möjlighet att organisera sig, att det faktiskt är en självklarhet för den som är på den svenska arbetsmarknaden. För det är så här man bryter sönder ett samhälle och också ger främlingskap och ställer grupper mot varandra. Och den här utvecklingen måste vi vänstern sätta ljuset på. Och det är inte alltid facket har gjort det. Därför att facket har oftast prioriterat sina egna medlemmar som oftast är den här A-gruppen på arbetsmarknaden. Men vi måste uppmärksamma B-gruppen och C-gruppen. Tack, du talar om ett A, B och ett C-lag. När jag var på en annan partiledardebatt mellan E4 i Stockholm så tog flera av er bestämt avstånd från att Vänsterpartiet skulle representera medelklassen i storstäderna. Utan Vänsterpartiet menade att ni skulle representera glesbygd, förorten och så vidare. Men är det inte så att en av era stora frågor är välfärdsfrågan och tjänar inte medelklassen också på en bra välfärd? Eller representerar ni bara arbetarklassen? Eller hur är det med det här, Ulla? Alltså, jag skulle komma in på det, men jag skulle bara vilja säga så här. Jag tycker det mest farliga i den här förda politiken som vi har just nu, det är att regeringens politik i att dela in människor i närande och tärande, som vi tar till exempel i hela den här skattepolitiken, där de som har ett fast heltidsjobb betalar minst i skatt. Pensionärer kommer sen och sjuka och arbetslösa betalar mest. Och de som har stora förmögenheter klarar sig helt undan skatt. Alltså att man hela tiden får höra här vilka som är närande och tärande i samhället, det sår frön hos människor som är väldigt, väldigt farliga. För helt plötsligt börjar vi titta snett på varandra. Är du en tärande där, eller? Och nej, du fuskar nog. Nej, du är nog inte riktigt sjuk ändå. Och nej, du är nog bara slö. Du vill inte jobba. Alltså hela det där tankesättet påverkar väldigt många människor. Medvetet och omedvetet. Och det menar jag är det mest farliga av allt i den här förda politiken. Alltså, hela den här, vi har ju byggt ett starkt välfärdssamhälle där vi betalar skatt och därmed också har till exempel starka socialförsäkringar. Vi är alla med och bidrar och har jag oturen att bli sjuk så får jag ut min andel, det vill säga jag får ut 90% av min tidigare inkomst. I alla fall var det tänkt så. När nu regeringen bryter ner alla de här sjukförsäkringen och A-kassan så börjar ju fler och fler försäkra sig vid sidan om. För det är ju inte riktigt säkert att jag kommer att klara mig om jag blir arbetslös eller sjuk längre. Och därmed drar sig de som faktiskt har råd att betala lite mer i skatt undan det generella välfärdssystemet och bygger upp ett parallellt privat system. Och kvar blir de som faktiskt kanske inte har råd med det här privata alternativa systemet. Och därför är det så farligt när man börjar gräva i sjukförsäkringar och arbetslöshetsförsäkringar på det här sättet. Jag skulle också bara vilja säga så här, vi lever i ett samhälle idag som har inkomstskillnader som är lika stora som efter andra världskriget. Vi har drygt 1 miljon människor som lever i relativ fattigdom i det här landet. Hur många är det som pratar om det? 30% av ensamstående föräldrar, framförallt kvinnor,
lever i fattigdom. Det är inte ofta det pratas om det. Jag själv var ensamstående mamma och jag vet precis hur det känns i magen när det är en vecka kvar och så får jag höra på dagis att det är dags för matsäck igen. Och jag bara tänker, hur ska jag klara av det? Alltså det är så tärande och så nedbrytande. Så det här tror jag är liksom, det sår, fruktansvärda sår i samhället. Och vi pratar alldeles för lite om det. För fattigdom är också skamligt. Och därför har vänstern så stor betydelse i den här debatten. Att synliggöra det och kräva förändring. Så ja, jag tycker att vi ska också företräda medelklassen. För vi behöver ett samhälle som håller ihop. Och då behöver vi starka socialförsäkringar, en stark välfärdsstat. För en stark välfärdsstat och ett starkt välfärdssamhälle är ett sätt att utjämna kapitalismen och könsmaktsordningens orättvisa. Har du någonting att tillägga till det, Hans? Ja, alltså först vill jag bara understryka att den här debatten du lyssnade till i Stockholm, vi sa inte att vi inte skulle försöka vinna medelklassen. Vi sa, eller för jag sa, och det står jag för, vi måste våga vägra jaga mittenväljare. Och det står jag för. Jag ser inte att framtidens vänsterparti ska ha som huvudprioritet att försöka liksom övertyga liksom villaägare i Täby eller liksom stå så armbåga oss med Miljöpartiet och Folkpartiet i liksom kön till Surdegshotellet på Södermalm. Det är liksom inte det som är framtidens vänsters liksom främsta arena. Men jag tror vi måste också se att när vi pratar här om medelklass och liknande, vi måste se att arbetarklassen är långt mycket större idag i Sverige än man ibland beskriver den som i den offentliga debatten. Långt fler människor skulle jag betrakta som arbetarklass idag. Möjligtvis inte ser ut på samma sätt som 50-talet. Jag skulle säga att den typiska personen i arbetarklassen idag kanske inte är en etnisk svensk man i blåställ med stekt falukorv i Unica-boxen på väg till ett varv som har lagts ner, utan snarare arbetarklass idag. Det är ju tjejen som står i kassan här ute på pressbyrån. Det är personalen i hemtjänsten som tar hand om vår mormor eller vår mamma. Det är liksom taxichauffören. Där har vi framtiden, så dagens arbetarklass. Så där måste vi också kunna prata om det klassamhälle som de upplever och som vi upplever. Sen tror jag bara att ett problem för Vänsterpartiet när vi försöker prata om klassamhället, om frågor som berör klass, är att när vi vill bli ideologiska så blir vi alldeles för ofta teoretiska, abstrakta. Vi börjar lägga oss till med ord, uttryck och ett språk som gör att vi pratar över huvudet på folk. De som människor som verkligen skulle kunna känna igen sig i vår retorik förstår inte vad vi pratar om. Och jag tror att det vi behöver duktigare på Vänsterpartiet är att prata om klassamhället på ett sätt som människor känner igen sig i. För klassamhället är inget abstrakt. Det är inget konstigt som finns i olika liksom, teoretiska dammiga böcker. Klassamhället är ju här och nu och det märks i människors vardag. Det märks i hur mycket makt man har över sin vardag, det handlar om vilka resurser man har, det handlar om vilka möjligheter man har. Och det klassamhället det märker nästan alla människor som bor i det här landet. Jag brukar ta som ett exempel att jag som nu har suttit i utrikesutskottet i 5 år, jag måste fortfarande konstatera att de allra största kulturkrockarna jag har upplevt, det var inte när jag var ute i Amazonas djungler i södra Venezuela och träffade ursprungsbefolkning. Det var inte när jag var i Zimbabwe och bodde ute i en by på landet hos en familj som inte hade el och vatten. Den största kulturkrocken jag upplevt i mitt liv, det var när jag kom in på juridiska fakulteten i Lund och träffade svensk överklass. Jag har aldrig känt mig så främmande och så långt ifrån en människa som då. Tack. Nu ska vi gå över till en annan fråga. En debatt som har delat Vänsterpartiet och den svenska vänstern i allmänhet är ju insatsen i Libyen. I partiprogrammet så talas det ju om att Sveriges militära alliansfrihet hotas av NATO. Det står i partiprogrammet att vänstern arbetar för militäralliansernas upplösning. Ändå ställer sig Vänsterpartiet sig i ett inledande skede positiva till NATOs insats i Libyen. Hur ser ni på det här? Vi kan börja med Jonas. Jag tycker att det är det svåraste beslut som jag har varit med och tagit i riksdagen. Jag hade verkliga vånder för det. Men precis som majoriteten i riksdagsgruppen och som partistyrelsen som oss alla fyra så röstade jag för det första gången. Så jag tyckte det var uppenbart att ganska snart så lämnade insatsen FN-mandatet. Och då fanns det ingen grund för att stödja den längre. Jag inser precis hur det här kan urarta när man sätter in franska och brittiska stridsflygplan. Men jag delar grundprincipen att skydd av civilbefolkningen ska vara en del av folkrätten och av internationell rätt. Tack. Rosanna? Jag tyckte också att det här var ett extremt svårt beslut. Det som hände då
var ju just där man fick. Jag fick sms om att nu så kommer det stridshelikoptrar och flygplan som skjuter på befolkningen i Libyen. Att det var Gaddafis stridshelikoptrar som sköt på befolkningen i Libyen. Och i många fall så har vi alltid sagt att det krävs ett tydligt FN-mandat. Man kan inte bara så här, som USA har gjort i många andra fall, bara gå in själva och sen får man ett FN-mandat. Och här var det väldigt tydligt så att man bad om hjälp ifrån Libyen och man fick ett väldigt tydligt och starkt FN-mandat. Jag tyckte att i det läget var det väldigt svårt att ta något annat beslut än att just ställa upp på det. Men precis som Jonas säger och precis som vi också kom till slutsats efter ett tag var ju också att vi såg hur NATO överträdde det här mandatet. Och där vi också beslutade om att faktiskt inte ställa upp på att vara där längre. Tack, Ulla. Ja, det finns väl kanske inte så mycket att tillägga för vi röstade ju lika så att säga vi fyra. Och jag tror att vi alla fyra också tyckte att det var ett väldigt svårt beslut. Och som Rosanna sa också alldeles nyligen så när man också såg väldigt tydligt att NATO bröt mot FN-konventionen eller insatsstyrkorna så var vi också där och sa att nej, nu går det inte längre. Men jag tycker också att det finns ett ytterligare bekymmer här som vi diskuterar väldigt lite i Vänsterpartiet och som jag tror och tycker att vi behöver diskutera mer. Det är ju så att Sverige bidrar ju inte med några soldater till FN-styrkor längre. Och det gör knappt västvärlden överhuvudtaget. Idag är det de afrikanska länderna som bidrar med soldater till FN-styrkor medan västvärlden går in i NATO eller i EUs insatsstyrkor så att säga. Och det är också ett grundläggande problem för när då man fattar ett beslut i FN och det finns en FN-konvention som kan kräva då en insats som vi kan stå bakom så har vi ju inte heller soldater i FN-styrkan som kan utföra den insatsen och det är ju faktiskt ett grundläggande problem. Tack. Hans, det är ju många inom Vänsterpartiet som är väldigt kritiska till det här. Vad har du att säga till dem? Att jag har väldigt stor förståelse för det. Det här var inget lätt beslut. Det har vi alla fyra sagt. Jag tror att det är helt ärligt och genuint. Alltså jag har tyckt under de 5 år jag har suttit i utrikesutskottet att det har varit väldigt lätt att företräda Vänsterpartiet. Vi har en tydlig ideologi. Vi är ett tydligt antiimperialistiskt parti. Vi är ett tydligt feministiskt parti. Och vi är ett parti som står på ekologisk grund. Och det gör det väldigt lätt som vänsterpartist att sitta i utrikesutskottet idag. Men den här frågan var den svåraste frågan jag har haft hanterat under de här 5 åren i utrikesutskottet och därför också väldigt viktigt att förankra demokratiskt i partiet. Och det var väl så att man fick väga olika saker mot varandra, argument fick ställas mot varandra. Och jag landade i samma slutsats som Jonas och Rosanna och Ulla också har gjort här. Samtidigt vill jag säga att jag förstår att det här har skapat debatt, men vad jag tycker också är lite synd är att vi har ju sett nu i snart ett år en helt fantastisk i grunden utveckling i Nordafrika och Mellanöstern. Det vill säga i land efter land hur människor reser sig, vågar med mod, väldigt stort mod och risk för sina egna liv trots att sina auktoritära ledare och kräver demokrati, mänskliga rättigheter men också social rättvisa och jämställdhet. Men Vänsterpartiet har lite fastnat i en diskussion om 8-JAS-Gripenplan, om det var rätt eller fel att skicka de 3 månaderna till Libyen. Jag saknar lite diskussionen om hur kan vi nu se till att stödja de människorna som idag är ute och demonstrerar på gatorna i Syrien. För så är det. Idag har människor demonstrerat runt om i Syrien. Idag har människor dödats i Syrien. Jag vet inte riktigt om vi har råd att då fokusera helt på att diskutera 8-JAS-Gripenplan. Men vi egentligen kanske borde mer diskutera om hur kan vi se till att stödja de här människorna. Se till att vi får till en demokratisk förändring i ett land som Syrien. Tack. En annan utrikesfråga som jag vill ta upp är frågan om Kuba. Det har ju varit en fråga som där vänstern tycker jag har svängt lite fram och tillbaka. Kuba har ju varit en förebild för vänstern i Latinamerika och frågan är ju om överhuvudtaget vänstervågen med Chavez, Morales, Lula, Mujica och så vidare skulle varit möjlig utan exemplet Kuba. Som jag har förstått det så har Vänsterpartiet tidigare haft en mer positiv hållning till Kuba och idag har tagit avstånd kanske mycket på grund av pressen då från borgerlig media och så vidare. Man kan tycka att det är en symbolfråga, men jag tycker den rymmer en viktig dimension. Det är frågan om vad är demokrati? Vänstern och högern har ju olika definitioner på demokrati, där vänstern även ser den ekonomiska demokratin som en viktig komponent. Så jag skulle vilja fråga, det här kanske är lite knivigt, men jag skulle vilja fråga er, vilket land tycker ni är mest demokratiskt, USA eller Kuba? Jag
det är ingen annan som vill säga någonting. Men jag tycker, det som jag tycker har varit ett problem med vänstern är att vi försöker ha haft så här dubbla måttstockar när vi har tittat. För jag vet ju, jag har varit mycket i Latinamerika och jag vet också vilken betydelse Kuba har haft för många av de här länderna för att liksom komma i någon slags socialistisk riktning. Men vi kan ju inte bortse heller ifrån det demokratiska underskott som faktiskt har funnits och de brott mot de mänskliga rättigheter som faktiskt begås fastän det händer bra saker. Det där tycker jag har varit ett problem inom vänstern, att man faktiskt lite har liksom sett förbi de där sakerna därför att man har tyckt att ja, men här har man i alla fall gratis utbildning och gratis vård och så där. Så jag tycker att för att man ska också kunna utvecklas så behöver man också kunna ta upp den här kritiken på riktigt. Jag tycker det är ett jättestort problem nu till exempel med Kina. Där vi åker dit, skakar hand och man pratar inte om brotten mot de mänskliga rättigheterna. Folkpartiet är de som älskar Kina mest typ. Och så bortser man helt ifrån att vad som faktiskt händer där. Jag tycker att det är en viktig lärdom vi har att dra. Vi ska inte ha dubbla måttstockar. Tack, men om du skulle svara på den här frågan. Man tänker att det där är en fråga som man kommer få utav journalisten någon gång. Jag förstår liksom inte varför ska det alltid vara de valen man ska göra mellan. Tycker du bättre om Bush eller Fidel Castro? Okej, någon annan som anmäler sig? Alltså, ja. Hans? Jag tror i grunden när det gäller frågor om demokrati och mänskliga rättigheter så tycker jag vi ska ha FNs allmänna deklaration om mänskliga rättigheter. Det är ett fantastiskt fint verktyg att ha när man jobbar med utrikespolitik. För där slår man fast att både de medborgerliga och politiska rättigheterna är mänskliga rättigheter. Men också att de sociala, de ekonomiska och kulturella rättigheterna är grundläggande mänskliga rättigheter. Och här ser vi idag en höger som har dubbla måttstockar. De använder FNs deklaration om de mänskliga rättigheterna lite som ett smörgåsbord. Man kan ignorera en hel del av rättigheterna, de sociala, de kulturella och de ekonomiska, så länge de medborgerliga och politiska är uppfyllda. Och det är djupt problematiskt. För ett land som ignorerar de sociala, ekonomiska och kulturella rättigheterna, i ett sådant land så riskerar vi rösträtten eller det fria ordet att bara bli en lyx för de som är välbeställda. Och jag förstår din frågeställning och det är väl en sån frågeställning vi kommer få av journalister framöver. Men jag skulle säga att jag vägrar nog svara på den frågan. För jag, av det enkla anledningen att jag tycker inte om att man ska ställa olika brott mot de mänskliga rättigheterna mot varandra och säga vad är värst. Är det värre att man i USA har inte tak över huvudet? Är det värre än att man på Kuba inte får bilda en fri fackförening? Alltså jag vägrar att gå in i ett spel där vi börjar väga mänskliga rättigheter mot varandra. De mänskliga rättigheterna är universella. De gäller varenda en i varenda land på jord, för varenda medborgare som är född och uppvuxen som lever på det här jordklotet. Men brukar man inte tala om den här trappan där det viktigaste först är mat, husrum och så vidare och sen kommer andra mänskliga intressen? Alltså vi har ju ibland sagt så i vänstern att ja, men det viktigaste är ju ändå sociala, ekonomiska, kulturella rättigheter. Ja, men då kan vi ursäkta att man för i alla fall en tid inskränker yttrandefriheten eller att man inte får bilda politiska partier. Jag tror att det är ett grundläggande misstag för att de fattiga, för att de maktlösa, för att de förtryckta ska kunna kräva tak över huvudet, ett arbete att gå till, en skola för sina unga. Då krävs att de också har yttrandefrihet, rätten att organisera sig, rätten att bilda politiska partier och delta i val. Och därför är de mänskliga rättigheterna odelbara. Och därför vägrar jag också dela på dem. Tack. Har ni någonting att tillägga, Jonas eller Ulla? Annars ska jag gå vidare till en annan fråga. Om ni vill svara på den här frågan, annars behöver ni inte säga någonting. Jag tycker Hans sa det väldigt, väldigt bra. Ja. Då så. Nu kommer lite fler kniviga frågor. Jag har nämligen förberett en fråga till var och en av er baserat på era tidigare uttalanden och så vidare som ni ska få svara på. Ska vi se. Jag tänkte börja med dig, Hans. Någonting som du alltid brukar säga när du blir intervjuad om varför just du ska bli partiledare är att du tycker att Vänsterpartiet ska bli kaxigare och modernare. Men alltså, vad betyder det egentligen? För är inte det liksom, för mig låter det som en sån här reklamkampanj som just fokuserar på yta snarare än innehåll. Är inte det just den här urholkningen av politiken som vi måste motarbeta? Att man just fokuserar på yta och istället talar om de viktiga frågorna. Så jag skulle vilja fråga dig,
Vad menar du konkret med det här att Vänsterpartiet ska bli kaxigare? Kan du ge ett konkret exempel på det här? Mm. Ja, alltså hade jag varit PR-konsult, då tror jag att din kritik har varit alldeles berättigad. Men nu är jag inte PR-konsult, utan jag är vänsterpartist. Och för mig handlar det, när jag pratar om att vi behöver kaxigare och modernare, att det handlar inte bara om yta eller hur vi ska se ut på någon liksom reklampelare, utan det handlar också om hur vi ska jobba i vårt parti. Jag tror i nästan hela liksom vårt partis historia så har vårt politiska projekt varit att vi har förhållit oss till det stora arbetarrörelsepartiet, nämligen Socialdemokraterna. Vi har ibland försökt liksom dra Socialdemokraterna längre till vänster genom att kritisera dem stenhårt. Ibland har vi försökt dra dem till vänster genom att gå in i samarbeten. Jag tror att vi måste inse att vi måste ha ett nytt politiskt projekt i vårt parti. Där vi måste vara tydligare och vara mer självständiga. Där vi med självförtroende måste våga prata om vad vi vill med samhället. Hur vi vill lösa samhällets problem. För att vi måste erkänna det där stora socialdemokratiska partiet på 45% som vi kunde dra till vänster. Det finns inte längre. Socialdemokraterna är ett parti på dekis. Och det innebär att vårt parti måste ta ett så mycket större ansvar för att bygga ett eget tydligt vänsterprojekt i Sverige. Tack. Då har jag en fråga till Rosanna som handlar om din syn på kulturpolitik. För du har skrivit i en artikel och även sagt ett tal att du inte vill skilja mellan olika typer av kultur. Att du har sagt att det är lika fint att lyssna på Erik Sade eller Linda Bengtzing som Tjechov eller Dostojevski till exempel. Att du vänder dig mot en uppdelning i bra och dålig kultur och så vidare. Men då undrar jag, vad är kultur egentligen? Är inte den här synen ganska lik, alltså den här nyliberala Adelsohn Liljeroth-synen på att det är inte kultur, det är bara underhållning, det är konsumtion. Bara man köper något så är det ungefär lika bra vad man än köper. Ska inte vänstersynen på kultur handla om att det är något som berikar människan och gör oss till samhällsvarelser och djupare varelser? Och hur går det ihop med den här synen på att vi inte ska skilja alls på kultur? Jag tycker att den debatten handlar, det har blivit, tycker jag, feltolkning när man säger att man så här, för det man säger så här att man ska inte göra skillnad på kultur, man ska inte säga vad som är fint eller ofint, anklagar man mig för det är på det sättet som det har. Men det är precis det jag menar att man inte ska göra, utan det som vi måste bidra med, det som Vänsterpartiet ska stå för, det är att se till att alla människor har möjligheten, inte bara att uppleva kultur, men också möjligheten att skapa kultur utan att, att det ska stå med pekpinnar vad som är okej eller inte okej. Det finns en väldigt stor debatt kring frågan om graffiti, där skiljer sig väldigt mycket åt i olika kommuner. Där man i Stockholm har en väldigt stark nolltolerans mot graffiti som har sträckt sig så långt att som nu i somras när Riksteatern ordnar Art of the Streets inte ens fick sätta upp affischer för det här arrangemanget på Stockholms stads kulturtavlor. Man censurerar viss kultur. Det tycker jag att Vänsterpartiet måste stå främst i. Det är inte den typen som vi ska stå och censurera vad som är okej kultur eller inte okej kultur. Och jag sa väl inte att det var lika fint att lyssna på Linda Bengtzing eller vad det nu kunde vara. Utan vi ska inte förakta det som människor väljer att konsumera eller att skapa. Utan vi måste ge möjligheten till hela den här bredden. Jag tycker det är oerhört viktigt att man i skolan faktiskt inte bara ges möjligheten att kanske gå på en teaterföreställning en gång om året, utan faktiskt ha möjligheten att hela tiden också vara med och skapa utan att det ska bestämmas vilken typ av kultur det är. Jag tyckte det var helt fantastiskt med en skolbibliotekarien i skolan för att jag fick först boken Nils Holgerssons underbara resa som jag skulle läsa. Och jag tror att jag höll på att somna när jag började läsa första sidan. Men så var det en bibliotekarie som sa, Rosanna, jag tror att den här boken skulle passa dig. Pumans dotter, som handlade om en flicka i Guatemala. Den fångade mig direkt. Det är det jag menar. Det är det som ska vara vår kulturpolitik. Att se till att alla får möjligheten att uppleva, att skapa kultur. Vi ska inte bara vara de som företräder nationalscenerna, utan vi ska också vara de som ser till att de som är med och skapar ny kultur, framtidens kultur, också får det stödet. Tack. Då en fråga till Ulla. Som ekonomisk politisk talesperson så var ju du med och utformade den rödgröna budgeten inför valet 2010. I Vänsterns partiprogram så står det att ni vill införa socialism. Men det visade sig att skillnaden mellan er budget och alliansens var ungefär 35 miljarder per år. Är det skillnaden på högerpolitik och socialism? 35 miljarder eller?
Nej, det är det absolut inte. Nej, självklart inte. Och jag menar också att det var en av orsakerna till att vi inte lyckades vinna det här valet. Vi var inte ett tydligt, reellt alternativ. Det fanns inte det självförtroende i vårt alternativ, så att säga. Och det var mycket, mycket tydligt också under förhandlingarna, där vi allt för ofta när vi kom till förhandlingarna och vi möttes av, ja, nu trodde vi att vi skulle ta upp den här frågan, men då hade Socialdemokraterna gjort någon opinionsmätning och tyckte att nej, det här tycker inte folk riktigt, så då kan vi inte driva det. Och man, det fanns en rädsla att faktiskt visa på att det behövs ett alternativ i svensk politik. Och det mötte oss hela tiden. Och jag skulle vilja säga att de politiska förslag som fanns med i vår valplattform var faktiskt i stora delar Vänsterpartiets politik. För Socialdemokraterna hade inte så många krav de ville ens ha med. Och Miljöpartiet, de hade tomt på förslag redan under våren. Och när vi då på hösten kom fram till det här berömda restaurangmomsen som vi absolut inte ville ha och inte heller Socialdemokraterna, så erbjöd vi Miljöpartiet, ni får göra vad ni vill inom miljöområdet istället. Och svaret från Miljöpartiet blir, nej, vi har ingen mer miljöpolitik. Alltså så det visar på dilemmat i det här samarbetet. För vi skulle ju ha skapat en rörelse. Det var ju det Vänsterpartiet gick in med. Att vi vill ha en rörelse ute bland människor. Vi vill vara ute och möta människor. För vi vet att utan rörelse i samhället så skapar vi inte någon förändring. Men tyvärr var inte de andra två så intresserade av det. Och det var också ett problem. Men jag menar också att i det läge som då var, när hela fackföreningsrörelsen gick ut och krävde att Vänsterpartiet skulle vara med i det här samarbetet, hade vi stängt dörren då, då hade vi stängt dörren till fackföreningsrörelsen för lång, lång tid framöver. Och det tror jag hade varit ett grundläggande problem. Men jag håller med, ska vi samarbeta i framtiden, då ska vi göra det efter valet. Vi ska vara ett tydligt eget alternativ. Och vill Socialdemokraterna och Miljöpartiet tillsammans med oss minska inkomstskillnaderna, inleda en miljö- och klimatomställning och bygga en politik för full sysselsättning. Ja, de välkomna att vara med oss i en regering. Vill de inte det, ja, då får de stå bredvid och titta på. Ja, nu sista frågan till Jonas här. Jag har talat med några inom partiet som säger att du har fått kritik för att du inte prioriterar feminismen. Sen på det brukar du svara att du visst anser att feminismen är viktig. Men då undrar jag, kan du bevisa det här? Har du drivit feministiska frågor under din tid i partiet och vilka då i så fall? Alltså jag har ett enda uppdrag vid sidan av partiet. En enda sak som jag har tagit på mig vid sidan av partiet, det var ordförande för Umeå centrum för genusstudier. Därför jag tycker att genusforskning är så viktig. Och därför att vetenskapen är på vår sida när vi visar på könsskillnaderna i samhället. Och därför att jag lär mig så mycket när jag träffar de som faktiskt har förstahandskunskap med sakerna. Det jobbade jag till med när jag var i USA. Då åkte jag tillbaka till Sverige. Det var det enda jag gjorde i Sverige politiskt, var att jobba med genusforskning. Därför jag tycker att det är oerhört väsentligt. Och därför att vi har vetenskapen på vår grund. När vi pratar om könsmaktsordning och att verklig jämlikhet och jämställdhet är något bra för hela samhället och bra för familjerna. Så att jag tycker att jag har arbetat med den här frågan. Tack. Då börjar debatten närma sig sitt slut. Och innan vi tar in publikfrågor så har jag fått ett uppdrag från arrangörerna av den här debatten att låta de här fyra kandidaterna ställa en fråga till varandra. Det var inte så populärt bland dem, men det får ni göra i alla fall. Och nu ska vi se vad jag har ordningen här. Här är den. Ja, du har ordningen där, men jag hade skrivit av den här någonstans. Nej, ni kan ha kvar den. Okej, då börjar vi med att Hans ska ställa en fråga till Jonas. Jag får först säga att jag protesterar faktiskt på den här ordningen. Det är ju så att ska man bli partiledare får man acceptera ibland att det är andra som sätter formerna för debatten och acceptera det. Men jag funderar lite här när jag ska ställa en fråga till Jonas. Det kanske det viktigaste vi ska göra på den här kongressen är inte att välja partiledare utan att behandla det strategidokument som vi har diskuterat som medlemmar nu har kunnat motionera på. Det är ju där vi slår fast vilket politiskt projekt någon av oss fyra eller kanske två ska förvalta framöver. Och Rosanna, Ulla och jag har ju varit med och tagit fram det här och behandlat det. Men jag skulle vilja höra från dig. Vad tycker du är det bästa och det sämsta med det strategidokument som partistyrelsen har föreslagit kongressen? Ja, det sämsta tycker jag är att man pratar mycket om formen, så att säga, hur vi bedriver politik. Och man granskar oss liksom självständigt att vi måste våga bedriva krav som är populära och som liksom får begripliga och så. Men man vågar inte ta upp saker som säger att ja, här kanske vi måste ompröva och utveckla vår politik. Man tar liksom inte hela steget ut, tycker jag, i det här strategidokumentet. Och därför blir det
allt för lite en debatt om politikens innehåll, skulle jag säga. Att det är, så upplevde jag när jag läste det första gången, det här strategidokumentet. Det är liksom så. Samtidigt upplevde jag att det är en ärlig prövning av var vi faktiskt står. Och på det sättet är det en väldigt god grund för framtida diskussioner. Så att jag tycker att det är användbart, men det är mer en plattform att vi utifrån det måste utveckla diskussion om politikens innehåll på olika områden. Där finns det en lucka. Är du nöjd med det svaret? Ja, det kan man väl säga. Jag ska svara på det, jag får ingen följdfråga, ja. Eller hur? Va? Du kan ju kommentera om det är någonting som du inte håller med om. Men... Ja, jag passar på den, tror jag. Så. Han passar på den. Okej, då nästa fråga ska Rosanna ställa till Hans. Bara till det som du sa innan då, så kan jag säga att när vi var i Malmö så vi skulle också göra den här modellen, och då fick vi från moderatorn så här, nu ska du få ställa en fråga till den här personen och den ska gärna vara lite elak. Jag kände mig inte så elak, men nu sa Kajsa här att den behövde inte alls vara elak. Så jag skulle vilja till Hans ska jag ställa en fråga. När vi pratar om feminism så pratar vi väldigt ofta liksom på nationellt plan vad vi ska göra där. Men du tycker jag har lyft en hel del om vad vi kan göra på internationellt plan. Så jag skulle vilja be dig prata om det. Oj, vad har vi tidsbegränsning här nu? Ja, du kan ta 3 minuter. Nej, men... Jag brinner ju för de internationella frågorna och tycker att det är ett av vårt partis absolut starkaste kort. Och det märks också när man är ute och reser vårt parti. Att man möter partimedlemmar runt om vårt land som gick med i vårt parti just tack vare vårt engagemang i de internationella frågorna. Eller hur? Alltså det var kampen mot apartheid eller solidaritet med Palestina eller mot den svenska atombomben, om man är lite äldre, som var det som fick en att gå med i vårt parti. Men jag tycker det har funnits en brist i vår utrikespolitik. Vi har haft en tydlig antiimperialistisk linje med de feministiska perspektivet alldeles för svaga när det gäller vår utrikespolitik. För det är ju alldeles uppenbart att könsmaktsordningen som vi ser här i Sverige och vår egen vardag, den finns ju också internationellt. Vi ser den i form att vi ser en global arbetsdelning där kvinnor runt om i världen har de sämst betalda jobben, med de sämsta arbetsförhållandena, där man har få möjlighet att organisera sig fackligt. Alltså, vem har sytt våra kläder, vi som sitter här inne? Vem har gjort våra skor? Vem har liksom sytt våra väskor? Och det är kvinnor i underbetalda miljöer runt om i världen. Vi ser i krig och konflikter hur män och kvinnor drabbas på olika sätt. Där våldet drabbar kvinnor inte bara i form av vapen och fysiskt våld utan också genom sexualiserat våld. Där våldtäkter är ett massförstörelsevapen just nu. Och jag skulle säga att en av de verkligt stora utmaningar vi har framför oss. Kajsa pratade tidigare om att vi har en ekonomisk kris, en klimatkris. Jag skulle också säga att vi har en jämställdhetskris. För just nu på det här jordklotet så dör en kvinna var 90:e sekund i samband med en graviditet. Var 90:e sekund dödade en kvinna i samband med ett missfall, en förlossning eller en illegal abort. Det är en verklig bortglömd kris som vi som feministiskt parti måste bekämpa. Och jag tror att vi har en utmaning framför oss som feminister att inte bara vara feminister när det gäller löneskillnaden i Sverige eller mäns våld mot kvinnor i Sverige eller att man genererar äldreomsorgen, utan vi måste också vara feminister i utrikespolitiken. För jag vill att världens kämpande kvinnor ska känna att de har en tydlig allierad i Sverige. Och så ska det vara om Vänsterpartiet kommer in i nästa regering. Tack. Nästa fråga ska Jonas ställa till Ulla. Ja, det har precis varit val här och du, Ulla Andersson, du har blivit finansminister. Och du har fått nästan obegränsade maktbefogenheter att göra vad du vill. Men det finns en hake. Du har blivit finansminister i Grekland. Så frågan är, hur ser en vänsterstrategi ut mot den här eurokrisen? En vänsterstrategi? Alltså, om jag fick vara finansminister i Grekland så skulle jag vilja passa på att tala om då att det är faktiskt så att Grekland har halverat sitt budgetunderskott på 2 år. Och vore det inte så att Grekland hade så hög ränta på sin statsskuld så skulle de vara i balans 2013. Men det är ju faktiskt så att EU och IMF som faktiskt har de största lånen till Grekland har satt så hög ränta att de inte klarar av att betala av på den så att statsskulden bara växer. Så jag skulle väl försöka skapa någon form av rörelser bland människor i andra länder för att sätta krav på sina regeringar att faktiskt vara solidariska med Grekland som har kommit i den här situationen. Jag skulle också låta mitt folk folkomrösta om vi skulle vara kvar i EMU eller inte. För jag tror att det är helt grundläggande för Grekland att faktiskt kunna kliva ur EMU.
utan att de gör det så kommer de att fortsätta med de här interndevalveringarna, det vill säga sänkta löner och säga upp människor och skära ner i välfärden. Så de måste få möjlighet att kliva ur EMU. Så jag skulle låta folket rösta och sen så skulle jag vara ute väldigt mycket bland människor och prata och faktiskt försöka få folket med mig i de förändringar som också behöver göras. För det är ju faktiskt väldigt mycket korruption i Grekland och det är alldeles för lite skatteintäkter. Och det är framförallt rika människor som inte betalar skatt. Så ja. Som vänster skulle man väl gärna klämma åt de där rika också och låta dem betala lite mer skatt. Det är bara en hake. Om du hade varit finansminister i Grekland hade du inte vågat röra dig på gatorna för de blev attackerade vart de än går. Jag vet, men det är... Kanske inte hade hänt just dig. Nej, det tror jag inte. Sista frågan ska Ulla ställa till Rosanna. Ja, alltså jag var en av de som protesterade där i bilen. Jag kände att min hjärna klarar nog inte av mer att tänka på just nu. Kliva upp alldeles för tidigt i morse för det. Men nu när vi har tänkt, då frågar jag Kajsa så här, ska vi ställa frågan i början eller slutet? Och då sa hon i slutet, och då tänkte jag, då hinner jag väl tänka. Och en fråga som inte jag tycker vi har diskuterat i den utsträckning den faktiskt behövs diskuteras ikväll, det är just klimatkrisen. Och vi har, heter det, ett misslyckat Köpenhamnmöte bakom oss och vi står inför ett nytt internationellt toppmöte om några veckor. Och jag skulle vilja höra med dig, Rosanna, vad tycker du att Sveriges ståndpunkt på det här klimattoppmötet ska vara för att se till att vi står inför en enorm kris? Det här 2%-målet till exempel är ju inte alls tillräckligt för att vända på den här utvecklingen, utan det är ju vad ekonomin tål. Och vi vill ju faktiskt att den här planeten ska överleva så den finns i framtiden för kommande generationer. Så vad ska Sveriges ståndpunkt vara? Oj, det var en stor fråga. Men det som jag tycker var ett misslyckande under förra klimattoppmötet är ju också iländernas ovilja och oförmåga att faktiskt ta ansvar för de stora utsläppen. Man vill gärna att det där ska de andra sköta, men man tar inte det egna ansvaret. Jag menar på att det är vi som måste våga göra det. Lite sådär, väldigt stort blev det nog, men jag tror att nog att det är nog den inställning man måste gå in i de här frågorna, att vi har faktiskt det är vi som bär det stora ansvaret. Vi ska också se till att genom den forskning som vi faktiskt har tagit fram se till att utvecklingsländerna också har möjligheter att inte börja om där, gå den vägen som vi redan har gått, utan faktiskt kan ta avstånd ifrån där vi har väldigt mycket framgångsrik forskning. Tack. Det finns många frågor som jag har skrivit ner som inte hann med. Jag tänkte diskutera allt från sexualpolitik till just klimatkris och så vidare. Men nu är klockan redan 19.54 och vi ska släppa in publiken också. Finns det en mikrofon så att vi kan gå runt? Precis, så då hinner vi med. Också att det var en dålig idé att hantera det som man gjorde av andra delar av partiet, där man liksom ökar de här motsättningarna vid det tillfället. Så jag hoppas att jag har kommit ifrån den delen av vår historia där vi delar upp oss på det här sättet inuti partiet. Ja, vi kanske inte behöver starta den diskussionen, men frågan var väl om vi hade vilken relation vi hade, eller om vi hade någon relation. Jag hade ingen relation till Vägvalvänster. Nej, inte jag. Nej, jag tror på den tiden jag var ordförande i Vänsterpartiet Lundby här. Vi bedrev politisk verksamhet istället. Ja, ny medlem sedan en vecka tillbaka. Så jag sitter här och kollar hur det känns. Känslan för mig är jättebra just nu. Jag har skrivit ett par frågor, men jag ska nöja mig med ett ord som kännetecknar ett gott ledarskap för dig och dig och dig och dig. Ett ord som kännetecknar ett gott ledarskap. Rosanna? Lagspel. Ulla? Inspirera. Hans? Lagkapten. Jonas? Lyhörd. Bra, det finns alltså en dialektik här mellan ledarskapet och partiet. Nästa fråga. Bobo Malmström, Vänsterpartiet Frölunda. Jag skulle vilja fråga hur ni ser på relationen mellan Vänsterpartiet och fackföreningsrörelsen. Min upplevelse är att man har gått lite ifrån ganska sekteristiskt arbete om att ta över fackföreningar till att idag vara
lite för mycket kanske Vanja Lundby-Vedins hejaklack. Och jag vet att Jonas Sjöstedt har sagt att han gillar Socialistiska partiets fackliga arbete på sin blogg med underifråns mobilisering och folkrörelsearbete och så. Ja, jag skulle gärna säga att alla utvecklade lite på hur de ser på det. Varsågod, Jonas kan börja. Nej, så jag tycker det är enormt viktigt att vi har vänsterpartister som är fackligt aktiva och tar plats i fackföreningsrörelsen. Och att de också finns i vårt parti, att vi lyssnar på dem. Alltså att revitalisera, få fart på svensk fackföreningsrörelse, det är helt avgörande. Och vi kan lämna ett stort och viktigt bidrag till att göra det. Inte minst vad det gäller de här grupperna som idag är så utsatta med osäkra anställningsvillkor till exempel. När vi arbetar fackligt, då tycker jag att vi... Liksom vi ska göra det för fackets bästa och för en socialistisk och bra politik naturligtvis. Och vi ska inte liksom vara där för att bedriva partikonfrontation i första hand utan för bra fackligt arbete. Men vi ska heller tycker jag inte låta bli att kritisera centrala fackföreningar när de förtjänar kritik. Och ibland har vi varit lite för försiktiga. Ta en sån sak som fackföreningsrörelsens fullständiga missbedömning av EU-systemet och Lavaldomen. Det var ju katastrofalt hur man förespråkade ett EU-medlemskap och trodde att det skulle ske liksom med förbehållet man respekterar kollektivavtal och sen stod man där med lång näsa. Och i de lägena så måste vi också kunna säga att nej, vi är inte överens. Vi har en annan linje. Och själv har jag varit faktiskt aktiv på Volvo Lastvagnar i Umeå och där har jag jobbat mycket med folk från Socialistiska partiet. Och min erfarenhet där, jag kan inte prata om det på en annan arbetsplats, det var att de var väldigt duktiga. De byggde upp en stark fackförening med stark medlemsdemokrati, alla val på golvet, lokaldemokrati, bra mobilisering, stark påverkan på produktionen. Och jag tycker att det där är jätteintressant och viktigt. Tack, Ulla. Jag skulle vilja säga så här att det stora problemet idag det är ju att facken är utsatt för ett frontalangrepp. Titta vad som har hänt. Hur många har inte lämnat facken under de här åren när man har höjt medlemsavgifterna så väldigt kraftigt? Man har också höjt medlemsavgifterna i A-kassan och man vill göra A-kassan obligatorisk. Det är ju för att undergräva fackföreningens organisering så tydligt och klart. Så jag tycker att den främsta striden det ska ju stå för att vi ska se till att vi har en stark fackföreningsrörelse med väldigt många medlemmar som tar tillvara arbetstagarnas rättigheter. Det måste vara vår grundläggande ingång i den här politiska klimatet som vi har idag. Sen om jag delar uppfattningen, jag har själv varit fackligt aktiv i Kommunal och då går man in och jobbar för medlemmarnas bästa. Försöker förhandla fram så bra avtal som möjligt att se till att medlemmarna också har inflytande i det som görs. Och jag vill också säga att det finns en stor skillnad på mansdominerade och kvinnodominerade arbetsplatser. Jag själv jobbar på en förskola, ja där sitter vi 10 stycken. Och det är inte så lätt att bedriva stark fackföreningsrörelse. Vi är uppdelade på många, väldigt många små arbetsplatser. Och därför är kvinnors fackföreningsrörelse också mycket, mycket svagare. Så jag tror att visst, det finns mycket som facken skulle kunna göra bättre. Man har varit en försäkringsorganisation istället för en medlemsorganisation till exempel. Men vi kan ju vara med som medlemmar att jobba och påverka fackföreningsrörelsen i en riktning på så sätt så att medlemmarna har större inflytande och också så att fackföreningsrörelsen stärks. Men vi kan ju också göra en hel del politiskt. Tack, Rosanna. Jag tycker att vi har kommit en bit på vägen när det gäller fackligt politiska arbetet inom partiet i att stärka de som faktiskt är engagerade. För det där kan ju vara väldigt jobbigt på många arbetsplatser att vara den här vänsterpartisten som är med i facket när alla andra är sossar. Men den andra delen som jag också skulle vilja lyfta det är att vi har ibland varit lite för fega för kontakterna med de fackliga organisationerna. När jag har jobbat med politikutveckling så har jag tyckt att det har varit väldigt intressant att ta med sig i facken. Att lyssna in, vad är det ni har för idéer? Vad har ni för synpunkter på våra idéer? Just därför att det är en styrka i att bygga allianser. När vi sen ska presentera vår politik så är det väldigt bra när vi har till exempel Lärarförbundet som kan säga väldigt bra förslag från Vänsterpartiet det här. Därför att vi har redan kommunicerat innan. På samma sätt tycker jag att vi ska jobba med när det gäller olika politiska områden. Att faktiskt ta vara på det här med att bygga allianser tillsammans med de fackliga organisationerna bland annat. Hans? Mm. Alltså det är alldeles uppenbart nu idag att den svenska fackföreningsrörelsen är under stor offensiv. Från EU, från den borgerliga regeringen, från det svenska näringslivet. Jag tror inte i modern tid så har den svenska fackföreningsrörelsen varit så tillbaka pressad som den är just nu.
Och då måste vårt ansvar som Vänsterparti vara, och jag ska säga att min prioritet är stärk facket, stärk facket, stärk facket. Det måste vara liksom våra prioriteringar i det fackliga arbetet. För vi måste se att det här är den viktigaste folkrörelsen som finns idag i Sverige för oss som är vänster, som är socialister och feminister. Och jag tror det är alldeles uppenbart att vi behöver facket, men också att facket behöver oss. Och det är väl alldeles uppenbart att när arbetsmarknaden förändras, vi ser den här offensiven, att då behöver också facket förändras. Och hur kan vi bidra till att den svenska fackföreningsrörelsen utvecklas och förändras? Ja, det är mycket möjligt att det finns lägen där vi behöver gå ut och liksom kritisera olika beslut man tar i fackföreningsrörelsen. Men jag tror också att man måste vara väldigt medveten om att det inte är genom att Vänsterpartiets nästa partiledare sitter i media eller i morgonsoffer och kritiserar LO så vi kommer förändra LO. Vi förändrar fackföreningsrörelsen genom att finnas på plats i fackföreningsrörelsen. Genom att vi får fler fackligt aktiva att bli vänsterpartister och att vi får fler vänsterpartister att bli aktiva i fackföreningsrörelsen. Ska vi lyckas med det så behöver vi återuppbygga det fackliga arbete som man nedmonterade under 90-talet under Gudrun Schyman åren i vårt parti. Jag tycker vi ser positiva exempel på detta redan. I Stockholm så startar man nu till exempel partiföreningar igen grundade på facklig tillhörighet. Där man hotell- och restaurangvänster till exempel. Jag tror att det är en viktig modell för framtiden. Men vi måste också se till inför nästa val 2014 att vi måste ha betydligt fler LO-anslutna medlemmar på förtroendeuppdrag än vi har idag. Vi behöver se till att i nästa riksdagsgrupp, i nästa kommunfullmäktige så behöver vi ha fler som är aktiva i LO. Bra, då tycker jag att nästa fråga ska komma från kvinna om det går. Hej, min fråga gäller boende och försörjning. Vi har en utveckling som accelererat under 1800- och 1900-talets industrialism och samhällen anpassade efter en kapitalistisk livsstil. Idag så sker en allt kraftfullare urbanisering till framförallt våra tre största städer Stockholm, Göteborg och Malmö som redan lider av en omfattande bostadsbrist. Samtidigt så ser vi hur landsbygden avbefolkas allt mer med ödelagda byar överallt i vårt avlånga land och kanske allra mest dramatiskt i Norrlands inland. Så min fråga lyder, på vilket sätt tänker ni lyfta frågan i debatten hur vi kan skapa förutsättningar för en levande landsbygd och en grön välfärd som alternativ till en kapitalistisk livsstil? Bra fråga, då kan vi börja med Rosanna den här gången. En viktig fråga där som nu håller på att ruckas en del på är frågan kring tillgänglighet av utbildning. Vi har en regering nu som tycker att vi har alldeles för många högskolor och universitet och vill gärna koncentrera det till 6-7 stycken. Det där tror jag kommer innebära också att inte bara att man kanske inte har möjligheten nära sig att studera. Men också att, att det kommer att innebära att fler kommer att få ett mycket längre steg till utbildning. Men också att de som kanske vill utbilda sig också lämnar sina hemorter. Jag tycker att där spelar också den här industripolitiska strategin en viktig roll. Därför att väldigt många av de här stora fabrikerna som vi har är väldigt beroende av små och medelstora företag också. Och de befinner sig inte alltid i de stora städerna, utan tvärtom kan det vara i de mindre städerna ute på landsorten. Så att det är två av de delarna som jag tycker är oerhört viktiga. Tillgänglig utbildning och en industripolitisk strategi. Bra, vi måste ta korta svar eftersom vi har redan gått över tiden. Så att, vi får hålla oss ungefär en minut. Ulla? Jag brukar säga att man ska ha ett likvärdigt medborgarskap i Sverige. Det vill säga att det ska finnas rätten till en grundläggande samhällsservice oavsett var du bor. För vi har sett en under lång tid, precis som du säger, en utveckling där man på landsbygden inte får känna att man är riktigt värd att satsa på. Vi kan också se liknande tendenser i förorten. Och jag menar också att det här är en politik som bidrar också till att väldigt många unga människor flyttar från landsbygden. För man får höra i väldigt unga år, blir inte kvar här, du har ingen framtid här. Och blir man kvar så blir man också stämplad som en loser. Och det där är väldigt, väldigt farligt för hela samhällsutvecklingen. Så det behövs tas en krafttag för att se till att vi får rätten till en grundläggande samhällsservice på landsbygden. Och vi har lagt 13 olika förslag på hur vi ser hur det ska kunna gå till. Och vi har också tagit fram en strategi, för jag menar också på att det finns gemensamma frågor här i de nordiska länderna. Vi skulle kunna samarbeta kring infrastrukturfrågor. Vi skulle kunna samarbeta kring forskning och utveckling. Hur man skapar nya företag på landsbygden.
Vi behöver också lokala sparbanker som kan finansiera företag och byggande ute på landsbygden som man har tillgång till kapital till exempel. Så det finns en rad frågor, kulturens tillgänglighet ute på landsbygden. Jag menar att här har vi en väldigt viktig uppgift att göra, för jag menar också på att känner man sig inte respekterad som medborgare på landsbygden så kommer också Sverigedemokraterna att växa sig starkare där. Tack, Hans. Ja, det centrala är att det måste kunna gå och bo och arbeta över hela det här landet. Var man än bor på det här landet ska man ha möjlighet att kunna få en bostad, ett arbete och en välfärd som man behöver. Och för att liksom komplettera lite det som har sagt tidigare här, så tror jag att en nyckelfråga är ju att se att klimatomställningen kommer också skapa en bättre förutsättning för landsbygden. Om vi ska ställa om till exempel satsa på förnyelsebar energi, vilket jag tycker vi måste göra framöver, då kommer det skapa jobb framförallt på svensk landsbygd. Det är där vi kommer se satsningar på vindkraft, på förnyelsebar energi, på bioenergi och liknande. Samtidigt vill jag också vara tydlig med att man ska ha möjlighet att bo kvar på landsbygden om man vill. Men man ska också ha möjlighet att flytta in till stad om man så önskar. Alltså jag är uppvuxen i Vinninge. Lycka till med att sätta in det på en blindkarta, den som kan det. Alltså, jag ska ärligt säga, även om det fanns en bostad, en billig hyreslägenhet i Vinning och det fanns ett arbete för mig. Och det är en stad, eller stad höll jag på att säga, det är inte en stad, det är i bästa fall en by. Så hade jag faktiskt hellre valt att bo i Göteborg. Och jag tycker att man måste ha den möjligheten också att kunna flytta in till en större stad om man så önskar. Tack, förlåt Jonas. Nej, vi håller på att arbeta fram det här landsbygdsprogrammet. Lena Olsson och Ulla och många andra har varit indragna i det. Och jag tror att det där är jätteviktigt, därför att folk känner sig övergivna i glesbygden till stor del och i landsbygden. Och vad jag tycker om med det programmet är att det är så oerhört konkret. Det handlar om vindkraftskooperativ, det handlar om statlig service, det handlar om att det är bostadsbrist i flera landsbygdskommuner runt om i Sverige. Om kommunikationer, om bredband, om utbildning som Rosanna nämnde. Och jag tycker att när vi går till val 2014 då ska vi ha jobbat på det programmet ända fram och vi ska slå Centerpartiet med hästlängder. Och vi ska slå dem på att vi är konkreta och att vi finansierar. Det ska inte vara floskeltoppen, va? Utan det ska vara verkliga, genomförbara, konkreta förslag som vi har finansierat. För det bor lika mycket människor i småorter och på landsbygd som i storstäderna i Sverige. Och motsättningen menar jag är falsk, va? Mellan de här regionerna. Och bostäder är en typfråga. Det är stor bostadsbrist i storstäderna, brist på hyresrätter. Men det är det också i många små kommuner. Ungdomarna kan inte få någonstans att bo och kan därför inte bo kvar. Va? Så det där tycker jag är ett jätteviktigt arbete. Och ska jag nämna en sak som jag tycker är särskilt viktig, så är det lokala ägandet. Att vi ska gynna att man äger själv. Till exempel när man expanderar nu i vindkraftsnäringen. Alltså vi ska skattemässigt gynna det. Lokala sparbanker till exempel också. Så man blir herre i eget hus på det sättet och gynna det gemensamma ägandet och ansvaret för sin egen bygd. Då kan vi bryta den här utvecklingen. Då har vi inte tid för några fler frågor från publiken tyvärr, men det kommer bli mingel nu i ungefär 50 minuter så ni kan själv gå fram till de här kandidaterna och fråga era frågor. Vem ni än har bestämt er för så tror jag att det är uppenbart för alla att här har varit parti med många idéer och lust att ta över. Jag vill tacka er för att ni har varit med och jag tänkte ge er varsin present som jag var inne och köpte på begagnadaffären här innan den här debatten. För att i och med klimatkrisen så tycker jag att vi måste börja köpa begagnade saker. Till dig, Jonas, vill jag ge den här Sigge Eklund Varumsvalsen. Det är en skrämmande skildring av svårigheten att få LVM-vård idag för narkomaner. Till dig, Rosanna, så ska jag ge Klasskämpen, Svante Förstes klassiker från 70-talet. Och till dig, Ulla, så är det Mariam Bakhtiari, Malmös stjärnas bok om familjen Abbasi, integrationspolitikens stora dröm. Till dig, Hans, så vill jag ge en bok med en titel som jag tror säger allt. Hanif Kuresis kärlek i en blå tid. I väntan på den framtid då jorden ska bli vår. Tack så mycket. Tack. Från partidistriktet, vi har inte alls tänkt genom det här lika mycket som Kajsa har gjort. Vi har bara blommor, eller en till och med. Som ni ska få. Tack för att ni kom. Jag vet att ni har haft, det här var ju åttonde utfrågningen. Och ni ska några till. Jag vet att ni har varit ute och rest väldigt mycket. Och det känns väldigt kul att ni har varit här. Det har varit väldigt intressant. Det är jag helt övertygad om. Så ska jag förflytta mig till den här sidan. Det är så att jag skulle inte stå i mitt. Kajsa, du har gjort ett otroligt bra jobb. Jag var
jag var inte skraj, men jag var lite så här, men här har vi en person som, hur mycket kan hon om Vänsterpartiet och vad kommer hon ställa för frågor och så där. Och sen så gjorde jag så att jag hörde mig runt lite med folk som jag vet känner dig och sådär. Och då fick jag så många fina vitsord så jag tänkte, nej men det här kör vi på. Och jag kan ju säga att jag hade ju grundligt fel från början. Du har ju varit extremt påläst och du har ställt dem mot väggen och de har varit lite skärade. Så du ska få en liten diktsamling som handlar om den antifascistiska kampen i Spanien. Där får du den. Tack så mycket. Jag hoppas inte du har den redan. Nej, den har jag inte. Och sen är det så här att jag vet att det är extremt jobbigt att bära på blommor när man ska åka med tåg. Därför har vi just fixat blommor till dig också. Komplett. Jag ska ta med den där också, eller? Nej, den får du inte. Den tillhör Folkets hus, tror jag. Okej, tack så mycket. Tack. Och ett varmt tack till alla er som har kommit hit. Det har varit jätteintressant och jättekul att det har varit så många som har varit intresserade att lyssna på den här utfrågningen. Nu följer ju ännu mer tid för mingel för den som tycker att det finns plats för det och tid för det. Det finns också kaffe där ute för den som är lite kaffesugen. Tack!